Jag har varit på gränsen flera gånger att säga till vårt folk att vi struntar i det här. Utan för vår del är det meningslöst att fortsätta samarbetet med Miljöpartiet. Därför att de är stöddiga, de är otrevliga, de smäller i dörrar och de ljuger. Den stora samhällskostnaden är idag inte Miljöpartiets förslag. Tack. Slutreplik, statsministern. Herr talman, vi har skjutit till resurser till svensk skola. Jag delar inte Gustav Fridolins beskrivning, men jag har svårt att förstå hur lösningen på det problem du beskriver är att du låter lärarna lämna strax efter lunch med din arbetstidsförkortning. Jobb eller yrkeserfarenhet eller yrkesutbildning att vara med och rusta upp sina och sina grannars bostäder. Jan Björklund. Nu har Gustav Fridolin talat i 40 minuter och han har redan lovat ut utgifter för 40 miljarder. Men vänta bara, det är 90 minuter kvar. Det finns ingen som har så mycket pengar som du, Gustav Fridolin. Det är högre bidrag åt alla. Alla ska jobba mindre, alla ska vara mera lediga. Du har en oändlig kassatista. Gustav Fridolin, du är politikens pojken med guldbyxorna. Idag kommer ju PISA-rapporten. Vi väntar ju förstås med spänning på den. Och där kommer man då undersöka förmågor bland 15-åringar vad gäller matematik, naturvetenskap men också läsförståelse. Jonas, och sen är det Jan, och sen är det Annie. Ja, 6 män och 2 kvinnor. Det är ju så vi har det i svensk politik. 6 av 8 riksdagspartier leds av män och 2 inte. Det är fortfarande så i Sverige 2014 att flesta större positioner där det är makt och pengar, de leds av män. Och kvinnor tjänar 3,6 miljoner kronor mindre i genomsnitt under sin livstid än en man. Det är bedrövligt. Och man kan nästan misstänka att det lite grann hänger ihop. Att om det bara sitter, om vi har norm att det sitter vita heterosexuella män vid makten, då bygger man också ett samhälle som passar bäst för vita heterosexuella män. Och det blir så fel, för de allra flesta av oss här, vi är inte vita heterosexuella medelålders män. Vi är människor. Allt för många gånger en våldtäktsanklagad man frias trots att kvinnan har sagt ett tydligt nej. Och det får mig att tänka att det är inte så konstigt att unga tjejer är överrepresenterade i den grupp som mår dåligt, men underrepresenterade i den grupp som sitter på makten. För att annars så skulle Sverige ha satsat på lärare och skola som gjorde att alla elever blev sedda. Annars skulle vi i Sverige redan ha ett förbud mot sexistisk reklam. Sverige skulle redan ha infört en samtyckeslagstiftning. Ponera att 70 000 man skulle landstiga Sverige. Det kanske inte är aktuellt just nu. Men ponera att så skulle ske. Skulle vi då stoppa detta anfall med verbala metoder? Åsa Romsson. Du vill spekulera i hur många tusen... Det börjar låta som 10 000 tyska bögar kanske kommer till Sverige om vi kommer in i EU. Och jag vet ju att om vi låter unga och kvinnor ha en åsikt och faktiskt anse vad som är tunga och viktiga frågor, då hamnar miljöförstöringen och klimathotet som de 2 allra viktigaste frågorna. Tack. Replikskiftet är därmed avslutat. Klimatet idag är i stort behov av politiska stridshästar. Men det här gänget med män, statsministern, finansministern och utrikesministern, de skulle man väl i den här frågan kalla mera av motsträviga åsner. Vi ska gå vidare, för på Svenskt Näringsliv som företräder 60 000 företag i Sverige så är man bestört över regeringens budget och menar att den slår mot jobb och tillväxt. Alltså för de svenska företagen så ser vi väldigt många allvarliga förslag som allihopa är, ja, man kan inte uppfatta dem nästan som något annat än företagarfientliga.
Energipolitiken, höjer kärnkraftsavgifter, stor osäkerhet om fortsatt konkurrenskraft där. Välfärden och välfärdsföretagen, en utredning som lägger en våt filt skapar en enorm osäkerhet hos hundratusentals anställda och miljontals patienter och elever. Man höjer skatter där man straffar folk som utbildar sig, som gör lite extra, får mycket högre marginalskatter. Infrastrukturen, en vägslitageavgift, slår mot samma industri som energikostnaderna. Bromma, som inte är faktiskt en Stockholmsfråga utan är viktigt för företagen i hela Sverige och för landsbygden, en enormt viktig fråga. Arbetsmarknadsförslag, man gör det dyrare att anställa unga, dyrare att anställa pensionärer i ett läge när vi har hög ungdomsarbetslöshet och behöver få folk att jobba längre. Jag skulle kunna fortsätta listan, men det här är några av de viktiga områdena. Vi är besvikna och bestörta och oroliga. Svenskt näringsliv säger att de är bestörta. De menar att många förslag i budgeten är företagarfientliga. Ja, det håller ju inte jag med om. Det är också så att kvinnor är en bättre mall än männen när det gäller klimatpolitik. Det är nämligen så att män släpper ut mer koldioxid än kvinnor. Män äter mer kött, de åker mer bil, de flyger mer. De är mindre benägna att ändra sitt beteende för att anpassa sig och skona klimatet. Mycket förenklat kan man också säga klimatpolitiken att det är de rika männen som orsakar utsläppen och det är de allra fattigaste kvinnorna som blir de största offren. Och det här är riktigt både när man tittar i Sverige, tittar på Europa och tittar på världen. Det är helt enkelt så att dagens passiva klimatpolitik är att sätta de lata männen framför kvinnor och barn. Och det är lite av det som Miljöpartiet finns till för att ifrågasätta. Vi i Miljöpartiet ifrågasätter nämligen vad det är som säger att mannen som sitter ensam i sin stadsjeep ska gå före kvinnan som åker varje dag buss och tunnelbana till jobbet. Vi ifrågasätter vad det är som säger att mannen som flyger på en affärsresa ska få en egen central flygplats mitt inne i Stockholm medan den kvinnliga studenten inte har någonstans att bo. Vi i Miljöpartiet... Du är orolig för din pension? Nej, det är jag inte. Nej, pensionsspara kanske? Nej, det tror jag inte. Det var någon som sa att det inte lönade sig längre för ett tag sedan. Ja. Men jag är dålig på att planera ekonomi och så. Det brukar lösa sig. Vi i Miljöpartiet frågasätter också vad som säger att den svenska mannens rätt att äta kött varje dag ska gå för den sudanesiska kvinnans rätt att slippa få sin skörd förstörd av klimatförändringar. Vi måste våga ställa de här frågorna. Vi måste våga ifrågasätta normerna. För att klimatet och klimatpolitiken, det visar att världen är i akut behov av en feministisk politik. Åsa Romsson som är språkrör Miljöpartiet. Tackar. Ja, som ni hörde, ni vill höja bensinskatten. Varför är det rätt väg att gå? Vi har kommit fram till att över 30 miljarder har investerats under 20 år. Nu måste jag ändå fråga dig, för det här handlar om bensinskatten. Läs vad då Alliansens valmanifest? Jag har läst hela manifestet. Miljöpartiet är väldigt duktiga på att skrika högt, men lite svagare på att jobba hårt. Sedan gör de inte. De höjer utsläppen, och det har vi svart på vitt på när vi bara tittar på deras redovisningar. Det var under er tid vid makten. De här besluten om att öka gruvorna. Nu så tar vi en mening. Jo, med Centerpartiet. Låt mig nu förklara. Investeringsbesluten har tagit i de här nya gruvorna. De nya gruvorna, Annie, de har fattats beslut med under den tiden som du har suttit i regeringen. Dina förslag i Alliansen, och det är det jag är orolig för. Jag vill se mina barn. Feminismen måste in när vi tänker i skattepolitiken. Och det är därför Miljöpartiet efter 8 år av skattesänkningar vågar föreslå att man faktiskt kan höja inkomstskatten på inkomster över 40 000 kronor i månaden, som oftast är män som har. Expressen avslöjar att klimat- och miljöministern samt vice statsminister Åsa Romsson inte lever upp till partiets miljövänliga politik. Expressen konfronterar statsrådet med uppgifter om och bildbevis på att hon själv målat sin båt med en giftig båtbottenfärg. Vi har ju bilder här.
Det är klart man är med och målar. Det är, ja. det är viktigt. Det här är ju men står du och målar med den här giftiga kopparbaserade färgen som tar död på mikroorganismer och så vidare. Nej, min uppfattning är ju att den här färgen är godkänd för Östersjöbruk för fartyg. Och det har vi ställt frågor om till den handlare där vi har handlat färgen i Stockholm. Och vi är medvetna om att den är kopparbaserad och det är i sig ett problem. Men vi förutsätter att det är så låga halter att också Kemikalieinspektionen har godkänt det här för Östersjöbruk. Miljöpartiets Åsa Romson äger tillsammans med sin sambo en drygt 20 meter lång husbåt som de använder för att segla med i Östersjön. Statsrådet förklarar att båten är ett stort träfartyg som ligger i vattnet året runt, vilket kräver att man målar med speciella bottenfärger. Det här är ett stort problem för Östersjön med att man använder mycket bottenfärger som påverkar mikroorganismerna. Men är det okej då? Alltså att, så nästa gång så att säga, det är dags att måla så kommer du använda kopparbaserad färg igen? Jag kommer att använda den bästa möjliga produkten, miljöbästa möjliga produkten för det ändamål som den här gamla träbåten kan ha. Expressen uppmärksammade även statsministern som kort kommenterade Åsa Romsons miljömiss. Här Stefan Löfven, här står din vice statsminister Åsa Romson och målar sin båt med giftig färg. Färg som skadar växtligheten i Östersjön. Färg som Miljöpartiet själva på sin hemsida skriver att man inte ska använda. Vad tycker du om det här? Det är Åsa Romsons egen sak och jag är helt säker på att Åsa Romson, när hon ska måla båten, hon kommer att välja det miljövänligaste. Men det har hon inte gjort. Hon kommer säkert att göra det. Det tror jag säkert att hon kommer att göra. Jag vill ordet till Åsa Romson nu, Miljöpartiet. Tillfällig uppehållstillstånd. Hur låter det i dina öron? Nej, men det är precis som Stefan tidigare sa. Det är inte det som är vägen för att vi ska just vara det land som både välkomnar de som har skyddsbehov. Vi ser idag att det är fler som flyr än någonsin sedan andra världskriget. Vi håller på att i Europa göra Medelhavet till det nya Auschwitz. Hur lyckat var det, skulle du säga, att använda just jämförelse med Auschwitz? Nej, så man kan alltid sådär i stundens hetta när man vill ge uttryck för en enorm frustration över det pågående mänskliga brott som sker i Medelhavet. Om man tar till det är svårt att hitta de rätta kraftuttrycken. Och jag är den första som ber om ursäkt om det är någon av de grupper som är med Hitlers brott mot judarna, mot zigenarna, mot homosexuella och judarna, mot zigenarna, mot homosexuella och mot zigenarna. Jag tycker också att Mehmet har svarat på den faktiskt. Han har ju jobbat, han har ju varit ordförande för unga muslimer i svåra situationer som kring 11 september och lyckorna och liknande. Så att... svåra situationer som kring 11 september och lyckorna. 11 september och lyckorna. Oh my god! 11 september och lyckorna. Elfte september och lyckorna. Elfte september och lyckorna. It looked like a monster. It looked like something out of a horror movie. This just massive dust cloud consuming everything in its path. 11 september och lyckorna. Det här skedde ju alldeles nyss då, och just detta med att du benämner då de händelserna 9/11, det som skedde i New York och de terrorattentaten där, att du benämner det som olyckor, har ju fått sociala medier att fullständigt explodera. Vilka reaktioner tror du att det här kommer få under dagen? Ja, så det som jag här för, jag har ju ett längre resonemang, och det som är olyckan för situationen för muslimer i Sverige i samband med 11 september katastrofen och attackerna, det är ju olyckan att vi fick en väldigt hård debatt kring integrationen och kring hur samhället växer med olika religioner sida vid sida. Miljöpartiets språkrör och vice statsminister Åsa Romson kritiseras hårt på sociala medier efter det hon skrivit på Twitter mitt under den pågående terrorattacken i Paris. Efter att först ha uttryckt sin bestörtning över dåden skrev hon: "De mycket allvarliga händelserna i Paris just nu kan försvåra för klimattoppmötet i december, då över 100 regeringschefer planerat delta." Även statsminister Stefan Löfven går nu ut med kritik. Till TT säger han att det var ett olämpligt uttalande.
Stefan Löfven säger vidare att det inte är fokus nu på vad som händer med miljökonferensen, utan att det viktiga är att uttrycka sympati och empati med offren och deras anhöriga. Ett par timmar senare hade Åsa Romson tagit bort sin tweet och ersatt den med en tweet där hon kondolerar offren. Sverige har, som statsministern just påpekat, tagit emot fler asylsökande än någonsin tidigare. 80 000 på bara 2 månader. Under en mycket kort period är det mycket människor som idag ska tas om hand på ett bra sätt i Sverige. Den här perioden i Sverige kommer att vara en stolthet för oss när historien skrivs. Men samtidigt vill vi tillfälligt skärpa vår lagstiftning för att få andra länder att kliva fram och ta ansvar. Det är viktigt för Miljöpartiet att värna om de barn och barnfamiljer som redan finns i Sverige och att de nu undantas från de nya oerhört drastiska reglerna. Många kommunala verksamheter är hårt ansträngda och står inför stora prövningar. Det gäller framförallt socialtjänsten, skolan, barnomsorgen, traumavården, tandvården. Det fortsatta arbetet måste därför från regeringens sida vara prioriterat att värna välfärdens verksamheter, vilket regeringen också avser att möta. En stor utmaning är att möta en växande befolkning under så här kort tid och det behov på bostäder som det medför. För Sverige står för tolerans och med ett mycket stort flyktingmottagande följer ett behov av insatser också för att bekämpa rasism och diskriminering. I enlighet med det kommer regeringen bland annat att värna välfärdens verksamheter och tillskjuta resurser till kommunsektorn. Genomför en offensiv för att bekämpa rasism och diskriminering. Vi ska ta fram kostnadseffektiva förslag som bidrar till ett ökat användande av privatbostäder i flyktingmottagandet. Vi har sett att kapaciteten hos det svenska folket att vara med och hjälpa till i den här situationen och se att etableringsinsatser är viktiga tas om hand. Det är en lista över åtgärder som naturligtvis kan komma att förlängas i behoven av att öka kapaciteten i det svenska mottagningssystemet för god mottagning och god etablering. Vi måste naturligtvis förhålla oss till verkligheten och det är den verkligheten vi har nu. Förlåt, jag tror inte att någon, Niklas Svensson, för mindre än ett halvår sedan kunde förutse eller ens ha i sin begreppsvärld att det antalet människor skulle söka sitt skydd och söka asyl i Sverige så som vi har sett under den här hösten. Så jag tror inte att av den anledningen... Men fanns den informationen när Migrationsverkets siffror kom och ni gjorde den förra uppgörelsen? De som visar inte det här att svensk migrationspolitik har varit extrem och att den inte kan vara det även på lång sikt. Är det här bara en kortsiktig förändring som ni gör eller är det här en långsiktig förändring som visar att vi kan inte ha en politik som avviker från andra EU-länder till exempel? Mitt parti, och jag läser Socialdemokraterna på samma sätt, står ju fortsatt bakom en human asylrätt som har den standard som vi har sett i Sverige de senaste åren. I detta läge så känner vi oss tvungna som regering att tillfälligt dra ner det till en internationell miniminivå av de skälen som statsministern anfört. Tror du att det kan bli en återgång till den flyktingpolitik som gällt tidigare med tanke på de effekter man nu ser av att politiken har avvikit så mycket från andra EU-länder? De asylregler som vi har haft under de senaste åren är den typen av asylrätt som vi skulle vilja se i Sverige. Det är så vi ser på vad som är humanitet. Men det måste ju också förhålla sig till en verklighet och i dagens verklighet så är det en stor kris i länder kring Syrien, men inte där bara där. Många länder som gör att vi har fler flyktingar i världen än andra världskriget och vi har ett Europa som inte lyckas ta det gemensamma ansvar som vi skulle förvänta oss. Till er båda också då, vilken av alla de här åtgärderna tycker ni har varit tuffast att besluta om? Allra tuffast i det här kommer naturligtvis för mig och mitt parti är ju de enskilda beslut som kommer att fattas på basen av de här. För oss har det varit oerhört viktigt att se detta i vitögat när det gäller verkligheten. Jag ska vara helt ärlig, vi har haft under den senaste tiden ett antal väldigt svåra debatter i partiet just kring verklighetsbilden. Men de senaste veckorna har jag blivit helt övertygad om att bästa sättet att hjälpa mina miljöpartistiska kommunalråd är att
att ändå göra någonting. Miljöpartiet vill öka flyktingmottagningen i Sverige. Vi har runt om i världen kanske någonstans kring 40, drygt skulle jag säga 40 miljoner flyktingar som är på flykt antingen i utanför sina länder eller som internflyktingar i sina hemländer. Det är väldigt många människor naturligtvis. Så en fråga till Gustav Fridolin är ju hur ska man kunna hjälpa alla dessa människor genom flyktingmottagning i Sverige? Jag får inte ihop det, därför att det blir ju naturligtvis orimligt. Och om det nu är så att Gustav Fridolin inte tycker att alla de flyktingarna som finns runt om i världen kan komma till Sverige, hur många handlar det då om? Jag tycker att det är en väldigt relevant frågeställning i det här sammanhanget. Hur många ytterligare kan Sverige ta emot? Jimmy Åkesson ber mig om en siffra. Problemet är att det inte handlar om siffror, utan det handlar om människor. Människor som kommer när det brinner i världen. När det brinner i världen så märks det också i Sverige. Jag har sagt det till dig innan Jimmy Åkesson, jag säger det igen. Bli aldrig deltidsbrandman. Därför att det ni säger det är att om vi ser att det brinner någonstans, då ska vi möjligen åka dit och försöka hjälpa till och släcka. Även om ni drar ner på biståndet också. Men i er retorik säger ni att då ska vi möjligen åka dit och släcka. Men om någon kommer ur det brinnande huset, då ska vi skicka tillbaka dem igen. Så funkar inte räddningsarbete. Och så kan inte ett globalt ansvarstagande funka. När vi ser att det brinner någonstans så ska vi hjälpa till att släcka. Vi ska också fråga oss varför det brinner. Vilken del har vi i det? Då spelar svensk vapenexport, svensk internationellt arbete, neddraget bistånd in i att det börjar brinna i världen. Men vi ska också hjälpa de människor som flyr ur branden. Du ställer en fråga till mig om siffror. Låt mig replikera med en fråga om människor. Hur tycker du att vi ska agera när europeisk flyktingpolitik leder till att båtar sjunker i Medelhavet? Med massiva humanitära katastrofer som följd. Problemet här, herr talman, är att det handlar ju visst om siffror. Det handlar visst om siffror. Därför att det kostar pengar att hjälpa människor. När Gustav Fridolin talar om det här brinnande huset så förstår jag faktiskt inte det. Därför att det han i praktiken själv säger, det är att Miljöpartiet vill hjälpa dem som har en egen bil eller som har råd med en bussbiljett eller skjuts åtminstone från det här huset långt, långt bort. Det är de som Miljöpartiet hjälper. Jag menar snarare att det är mest rimliga i en sån situation. Det är väl att sätta in hjälpen i först i huset men sen kring de människor som befinner sig utanför huset eller hos grannen eller vad det nu kan vara. Det måste väl ändå vara mer effektivt att hjälpa människor som flyr ett brinnande hus på det sättet än att hjälpa dem många, många städer långt bort, kanske i ett helt annat län. Det är fullständigt orimligt, Gustav Fridolin. Det handlar inte om kostnader, Tack. Det handlar om människor. Miljöpartiet är ett extremistparti. Vad menar du med det? Ja, vi har inslaget här att vi har en rakt motsatt uppfattning i försvarsfrågan där att Miljöpartiet vill ha ett icke-våldsförsvar. Som man säger, man ska försvara sig mot ett angrepp med ett icke-våldsförsvar. Det menar jag är en extremistisk uppfattning. Man är motståndare till fängelsestraff generellt. Man vill ha mer genuspedagogik i förskolan. Och så har vi invandringsfrågan naturligtvis där Miljöpartiet är det mest extrema partiet. Man vill ha en i princip fri invandring. Den politik som man driver på, man drev på Göran Persson med den här amnestin för illegala invandrare. Nu driver man på alliansen på olika sätt för en i princip helt fri invandring. Det är en extremistisk politik. Ja, det är klart att det spelar roll vem som blir tredje störst. Jag menar, vi är ett parti som alltid har vår utgångspunkt i barnens framtid och vad som är det bästa för barnen. Oh, won't somebody please think of the children? Miljöpartiet vill bland annat att alla de ensamkommande som kom 2015 ska få stanna. Vad kan vi göra åt den här gruppen ensamkommande? Hur kan vi se till så att de får en möjlighet att stanna så som tanken var redan från början? Det handlar om att världen helt enkelt är en mycket svår och farlig plats. Och vad ska ske då? Människor blir kvar här väldigt länge. Ja, i så fall så kan vi inte förvägra dem väldigt grundläggande rättigheter. Då är det ju oerhört viktigt att man också har en human inställning till människor. Se till att man har, Johan Forssell? Att man har rätt till vård och att man har rätt till skolgång och liknande. Men jag tycker att det är en chockerande utveckling. Det är en otroligt mer restriktiv politik än det som vi har sett de senaste åren. Vad är det som är chockerande konkret? Jag har förslag om att direkt avvisa människor vid gränsen. Alltså helt enkelt att inte förhålla sig till asylrätten utan vilja avskaffa rätten att till Danmark, att söka det är chockerande. Asyl.
Jag tror att det är en mycket farlig utveckling om man börjar prata om att försöka avskaffa grundläggande mänskliga rättigheter som rätten att söka asyl. Tillfälliga uppehållstillstånd är dåligt eftersom det är otroligt viktigt när man kommer till ett nytt land från krig och förföljelse att man kan känna en trygghet, att man kan stanna där och att man kan etablera sig i samhället. Och om man får tillfälligt uppehållstillstånd så känner man inte den tryggheten och då är det svårare att lära sig språket, att skaffa sig ett arbete, skaffa sig en bostad och etablera sig i samhället. Det som till exempel förslaget om att sänka bidragen till de som kommer hit leder till, det är bara att man insinuerar att de inte är tillräckligt motiverade att skaffa arbete. Av alla de personer som har kommit på flykt som jag har träffat de senaste åren så kan jag säga att alla är väldigt intresserade av att skaffa sig ett arbete, att komma in i samhället. Det de behöver är inte mer motivation och dessutom verkligen inte motivation i form av sänkta kostnader. Alltså de blir fattigare helt enkelt. Utan de behöver en tydligare etablering in i samhället. Alltså bättre möjlighet att kunna få jobba, bättre svenska för invandrare. Konkreta förslag som faktiskt leder dem in i etableringen. Jag skulle också vilja säga att jag är väldigt orolig över den vändning som den här debatten har tagit. För om man diskuterar människor som problem och kostnader på det här sättet så riskerar det att gynna främlingsfientliga människor partier. Människor blir problem jag, om det är så att de inte kan komma i arbete. Vilka är era förslag? Ja, vi vill till exempel att alla kommuner ska ta ett ansvar för flyktingmottagandet så att man snabbt kommer ut i kommuner och faktiskt kan påbörja etableringsprocessen. Vi vill förbättra svenska för invandrare och även etableringsreformen med systemet för etableringslotsar som är svårt kritiserat. Det är tre konkreta förslag som faktiskt skulle bidra till en bättre etablering i samhället. Är det inte så att Sverige tar ju emot väldigt många fler än andra länder? Jo, definitivt så måste andra EU-länder ta ett större ansvar. Och just därför så måste vi vara ett land som faktiskt ser till och trycker på för att andra länder ska förbättra sitt mottagande, för att andra länder ska stå upp för den gemensamma asyllagstiftning som finns inom EU. Och där ska vi försöka få med oss andra länder på att göra mer. Vi ska inte göra mindre själva. Vi ska inte delta i en kapplöpning mot botten med andra EU-länder och behandla människor sämre och sämre och ge människor sämre och sämre förutsättningar i samhället, utan tvärtom. Vi ska få med oss dem på en positiv utveckling där vi i större utsträckning värnar asylrätten och skapar ett bättre flyktingmottagande. Det är det som måste vara Sveriges roll och det är det som jag ser som Sveriges uppgift i det europeiska samarbetet. Och nu är Isabella Lövin här, Miljöpartiets språkrör. Det är vissa områden där vi har stora utmaningar. Vårdköerna är en sådan och gängkriminalitet är en annan. Vi har metoder för att arbeta med kriminalitet och det ska vi göra. Ni har inte lyckats särskilt väl och det tror jag de allra flesta är helt överens om. Lyssnar man på Isabella Lövin eller någon annan så är det lite som tjuren Ferdinand som sitter där och luktar på sin blomma samtidigt som det är total kaos runt omkring. Det finns väldigt stora problem, speciellt i de utsatta förorterna och där måste vi jobba för att få in, stärka skolan, hela samhället, få in idrotten, få in aktiviteter för ungdomar. Problemet är att de här lösningarna som Isabella Lövin pratar om, att vi ska stärka det sociala engagemanget, idrotten måste in och så vidare. Alltså man har öst pengar över de här utsatta områdena i decennier. Det har varit felaktiga lösningar. Nej, det hjälper inte, därför att först måste samhället, majoritetssamhället, det svenska samhället måste gå in och ta tillbaka de här områdena som idag domineras i hög grad av organiserad brottslighet, religiös extremism. Så vad är din lösning? I vissa delar är det rent parallella samhällsstrukturer. Ja, men det är ju att ge polisen resurser och befogenheter att på riktigt ta tag i den organiserade brottsligheten. Under 2017 så har vi alltså nästan en skjutning om dagen i Sverige. Du kan ju inte vara nöjd med det. Sverige krisar i många avseenden. Vi har enorma problem med segregation, med splittring, med en välfärd som inte kan möta de behov som finns. Och det är klart att man måste kunna prata om det. Sen förstår jag att man inte vill göra det om man är regering. Men jag som oppositionspolitiker, jag kommer att fortsätta prata om de problem som finns i det här landet. Alldeles oavsett om ni vill låtsas som att de inte finns. Det här är ju... Ja, du sa här alldeles i början att det finns en helt annan bild av Sverige. Och det gör det säkert inom dina kretsar där man vill måla upp Sverige som är en demokrati, som har en feministisk regering där det går bra för ekonomin, där vi har en rekordhög sysselsättning. Vi har den högsta sysselsättningsgraden som Eurostat någonsin har. Och då ska Jimmie Åkesson svara på det. Undergräver man demokratin när man pekar på problem som ni inte förmår lösa? Är det du står här och säger? Jag har aldrig blundat för de problemen. Men du sa att man undergräver demokratin när man
man pekar på problem som inte förmår lösa. När man säger att inte samhället har sätt att lösa detta på. Man låtsas om att allt är frid och fröjd och då pratar man om problem, då är man dum och elak och man undergräver demokratin. Men Isabella, vi säger ju också att det finns flera bilder, precis som du gör. Ja, det är klart att det finns saker som är bra, men det finns sådant som är dåligt. Och om man hela tiden sopar det under mattan, då kan man inte lösa problemen, och det är det ni har gjort hela tiden. Ditt parti vill ju helst peka på hela människogrupper. Det säger du ingenting om nu. Men du pekar ju i talarstolen i riksdagen på massinvandringen som skälet till de här problemen. Det måste du väl ändå förstå, att det är den som har segregerat samhället. Det är invandringen som har skapat de här områdena som är utsatta. Det måste du också förstå. Det är ju problem, brottslighet, bristande integration. Det är det som har stått mycket i fokus för debatten under en längre tid nu. Är liksom slaget om verklighetsbeskrivningen redan förlorat för Isabella Lövins del? Och hennes partis del? Ja, alltså att förändra det här till något annat på de månader som är kvar till valet, det tror jag är väldigt svårt för ett enskilt mindre parti som Miljöpartiet. Jag håller er varma för en fri invandring till Sverige bland annat. Innebär inte detta ett problem om den själva ekonomiska utvecklingen i landet kommer att behöva försörja fler människor? Samtidigt är det ju så. Nej, det är det inte. Det är inte ett problem, utan det är så att om du tittar på befolkningsutveckling så kommer vi att ha ett befolkningsunderskott ganska snart. SCB själv har, alltså Statistiska centralbyrån har själv sagt i sina kommentarer att vi kommer inte ens kunna komma i närheten av att öka invandring så mycket som vi egentligen kommer behöva för att överhuvudtaget kunna upprätthålla den välfärdssamhället vi har. Det är ju så, Sverige är relativt mindre behov. I de andra västeuropeiska eller utvecklade länderna är det mycket större behov. Men hela den utvecklade världen kommer att behöva massinvandring för att klara välfärdssamhället. Japan är det värsta exemplet. Där är närmaste 50-60 år kommer de gå från 120 miljoner invånare till 90 miljoner. De behöver jättemycket invandring. Tyvärr är de ganska främlingsfientliga av sig och släpper inte in invandring. Det är någonting som vi gör i Sverige. Precis, och det ska vi vara glada och stolta över. Vi ska vara glada att Sverige håller på att utvecklas till ett riktigt mångkulturellt land. Det är många begåvningar som kommer hit. I Malmö så kommer det nu rapporter om att svenskarna är i minoritet som tredje kommun i landet efter Botkyrka och en annan kommun. Är det här bra tycker du? Du, vad menar du med svenskar? Jag tror inte att de är minoritet. Jag tror att de flesta människor i Malmö har svenskt pass. För mig är svenskt pass lika med svenskar. Då får jag precisera, jag menar etniska svenskar. Det är jag ointresserad av att diskutera. Det är larv och rasism. Är det larv att påstå att det finns etniska svenskar? Ja. Jag hörde en mansröst säga: för övrigt beror bostadsbristen på invandringen. Jag trodde jag skulle smälla av. Om jag kommer till kaféet 9:30 och ska fika och bullarna är slut, därför att det var ett gäng tanter och fika 9:00. Är det tanternas fel att bullarna är slut? Alltså, man måste dra rätt slutsats av saker och ting. I Mexiko för ungefär 100 år sedan fanns det en man som hette Cesar. Han hade restaurang. Och kvällen den 4 juli, då höll råvarorna på att ta slut. Och han funderade vad han skulle göra. Han rotade fram det som fanns i skafferiet och kylen. Och så snodde han ihop en sallad med kyckling och lite grönt och krutonger. Han skulle aldrig någonsin ha kommit på att skylla att maten höll på att ta slut på amerikanerna som var där och firade sin nationaldag. Det finns ju flera orsaker. Jönköping är en expanderande kommun. Folk flyttar hit. Vi har också blivit en studentstad. Men att inte nämna invandringen som någon orsak till bostadsbristen i Sverige, det tycker jag är väldigt, väldigt svårt. Då har vi slutgemälde, Birgit Sivers. Tack ordförande. Och att bullarna är slut 9:30 på kaféet, det beror på alla gamla tanter. I Göteborg lägger Rebecka Forsberg ut rosor som en symbol för en generösare migrationspolitik. Det är ännu en aktion som ska locka unga väljare till Miljöpartiet. Eftergifterna som Miljöpartiet gjort i migrationsfrågan beskriver Rebecka Forsberg som fullkomligt vidrig.
I helgen ska hon representera ungdomsförbundet i kongressen och tänker där bland annat lägga fram ett förslag om att alla asylsökande under 26 som framöver får vänta så länge att man hunnit etablera sig i Sverige automatiskt ska få stanna. Och vi kommer ju också ta över, det är väldigt starkt ord, men vi kommer ju att vara de ledande politikerna i framtiden, många av oss. Så att vi vill visa att så här, vi unga kan påverka och det vi säger, det spelar faktiskt betydande roll för politiken. Två av tre väljare som röstar på Miljöpartiet känner inte någon utom europeisk invandrare. Det konstaterar Svenska Dagbladet efter att ha låtit SIFO undersöka saken. Det är deras, det här har de tyckt länge. Det är ja. De vill förbjuda räntor. Ja. Alltså ett räntefritt samhälle. Det här har ju många länder provat. Till exempel sharia-lagstiftning så förbjuder man ränta. Och då har ekonomin bara kollapsat. Landstings- och kommunpolitiken Reboar Hassan har blivit utesluten ur Miljöpartiet. Detta efter att han offentligt gått ut och kritiserat sitt eget parti och dess relation till politisk islam. I ett offentligt uttalande på sin egen Facebook-sida skriver Reboar Hassan bland annat: "Pengar för arbetet mot islamofobi har i praktiken blivit pengar för att sprida politisk islam och cementera klanstyrda parallellsamhällen med sharia-poliser och hederslagar." Han har gjort flera politiska ställningstaganden som är långt från det som partiet står för, säger Edith Jonsson, utan att närmare gå in på vad det handlar om. Blåsvädret runt omkring bostadsminister Mehmet Kaplan. Han fotograferades ju förra året på en middag med högerextrema ledare. I somras var bostadsminister Mehmet Kaplan på en middag arrangerad av den svensk-turkiska företagarföreningen Tymsiad. På middagen fanns även İlhan Sentuk som är ledare för den högerextrema turkiska organisationen Grå vargarna i Sverige. Organisationen har anklagats för ett stort antal mord och våldsdåd. Till Aftonbladet säger Sentuk att han och Kaplan känner varandra. Där deltog också Barbaros Leilani som nyligen tvingades avgå som viceordförande för Turkiska riksförbundet i Sverige. Även Barbaros Leilani var närvarande på middagen. Han är före detta viceordförande för Turkiska riksförbundet och fick avgå efter att han anmälts för hets mot folkgrupp. Han hade ju hållit ett rätt hatiskt tal på Sergels torg. Efter ett tal på Sergels torg i lördags där han bland annat sa död åt de armeniska hundarna. Kaplan har under torsdagen mottagit mycket kritik för sin närvaro på middagen. Och Kaplans pressekreterare försvarade sin uppdragsgivares närvaro på den här tillställningen. Kaplan har även under dagen varit i möte med statsminister Stefan Löfven. Miligörus är en islamistisk organisation långt ut på högerkanten som vill föra samman politik och islamistiska ideologier. Här är du och talar hos Miligörus. Precis, ja. Ja. Hur är det med den här organisationen Miligörus då? Som beskrivs som en djupt islamistisk organisation. Hur skulle du själv beskriva den? Andra beskriver den då som islamistisk. De har ju en grundideologi som handlar om att de vill jobba med integrationsprojekt i samhället och gör det i mångt och mycket. De har ibland ifrågasätts i andra länder, men jag har inte sett sådana ifrågasätt. Är det en islamistisk organisation? En organisation som vill att islam ska spela en större roll i politiken? Det får ju de förklara. Andra beskriver, du beskriver inte på det viset, men andra Turkietkännare som verkligen kan Turkiet, de beskriver Miligörus som en organisation som vill ha en större roll för islam i politiken. De står för turkisk nationalism och de är emot minoriteters rättigheter i Turkiet. Det här är en organisation som inte på något sätt är våldsbejakande. Vad är din förklaring till att du gång på gång har träffat nationalistiska och islamistiska organisationer? Det här var en tillställning som jag var på som under Ramadan är rätt så traditionell. Då träffar du företrädare för Miligörus? Inte så ofta, men när jag var riksdagsledamot så kunde det hända någon gång då och då. Numera så har jag verkligen inte särskilt mycket tid. Och det var det här med mönstret. Hur kommer det sig att det här hände och har hänt gång på gång då? Det är klart att man kan liksom väva ett mönster kring ett antal händelser och försöka få det se ut som att det är ett mönster. Är det lämpligt att som politiker, riksdagsledamot och nu minister röra sig i de här kretsarna? Vad säger du till dem som menar att du umgås med de här organisationerna och de här människorna för att du delar deras islamistiska värderingar? Det här är en del av den turkiska civilsamhället. Jag menar att jag rör mig i det civila samhället. Inom den turkiska civila samhället har jag väldigt många kontakter. Hej allihopa! Jag har i hela mitt vuxna liv kämpat för mänskliga rättigheter.
demokrati och dialog. Jag känner ett starkt förtroende för regeringens alla statsråd och jag har känt och känner fortfarande idag att de faktiskt har förtroende för mig. Men vi har hamnat i en situation där jag är och vad jag står för ifrågasätts och där dessa ifrågasättanden nu står i vägen för mina möjligheter att uträtta det som krävs. Därför väljer jag att kliva åt sidan. Miljöpartiet är mitt parti. Språkrören har sedan jag tillträdde också under de sista dagarna visat att jag har deras starka stöd. Jag känner också ett mycket starkt stöd från mitt parti. Fridolin? Ja. Alltså, kolla in hans Instagram. Jag är liksom helt... Den här bilden lägger Fridolin upp samma dag. Samma dag han avgår. Och då går ut och hyllar Mehmet Kaplan som att han är liksom... Nej, men det finns... jag vet bara tre människor som är som de godaste i världen. Och det är... Dalai Lama! Gandhi och Mehmet Kaplan! Alltså, jag vill vara tydlig. Vi betvivlar inte för en sekund Mehmets värderingar som demokrat och humanist. Vi känner och vet att Mehmet Kaplan är en humanist, en demokrat, en antirasist. Och de värderingarna har vi aldrig tvivlat på att han har stått för. Han har gått på middagar med högerextremister. Han har varit på möten med islamister. Han har jämfört Israel med Nazi-Tyskland och ändå hyllade honom på det här sättet. Har han inte gjort något fel? Jo, han är demokrat och humanist, men han har också gjort fel och misstag. Det har de flesta av oss gjort under sin politiska gärning. Ni skriver i ett skriftligt uttalande att ni beklagar djupt den negativa bild som har satts. Det låter som om det inte är hans fel det här alltså. Åsa Romsson, hur kan ni låta detta ske om ni nu tycker att Mehmet Kaplan är en sån fantastisk person? Jag tycker att det är naturligt som partikollega och som också språkrör i det parti som nominerade och föreslog Mehmet Kaplan som minister till statsministern att respektera det beslut som Mehmet Kaplan tar när han efter så mycket kamp om att få utrymme att jobba just som bostadsminister och få bygga det Sverige som behöver fler bostäder och som har så mycket att ge. Att han ändå ser att den här situationen som han har nu med den bild som står i vägen för det arbetet blir för mycket och att det är viktigare i så fall att gå till sidan. Jag respekterar det. Genuin person som stått för och står för demokrati och antirasism. Men du tycker alltså egentligen inte att han borde ha gått? Jag tycker att man ska respektera när ett statsråd, jag delar bilden av att det är svårt att jobba som bostadsminister i den situation som Mehmet Kaplan har just nu. Vi har ju naturligtvis fört samtal och han har ju velat ha dialog kring den här situationen och det gör vi ju alltid i mellan ministrar och mellan partikollegor och inom regeringen. Samtidigt har han som minister haft återupprepade kontakter med Mille Gurus som ju era regeringens samordnare kallar just för en antisemitisk organisation. Men tycker inte ni båda att det är ganska olämpligt eller det är hemskt att Mehmet Kaplan umgås med extremister, fascister, att han går på middag med fascister, att han jämför Israel med Nazi-Tyskland? Så sen som i fredag sa du att du har fullt förtroende för Mehmet Kaplan och nu avgår han. Vad är det då som har hänt? Har du fortfarande fullt förtroende för honom eller har situationen förändrats? Jag betvivlar inte för en sekund att Mehmet Kaplan är demokrat och humanist. Jag har jobbat med honom i 20 år. Jag tycker det är väldigt tråkigt att det har hänt. För mig så är han en stor förebild och en person som jag djupt respekterar. Mehmet Kaplan lämnade sin post efter massiv kritik för att han bland annat synts med företrädare för en högerextrem turkisk organisation. Partiets språkrör slöt efteråt upp bakom Kaplan och den hållningen får idag stöd av 14 av 21 partidistrikt i en rundringning nyheterna gjort. Men språkrören har tagit avstånd från den här jämförelsen som Mehmet Kaplan gjorde 2009. Israeler idag behandlar palestinier på väldigt lika sätt som man behandlade judar under den tyska 30-talet.
Jag tycker att proportionerna i de här grejerna är alldeles för stora. Saken är den så här typ, ja, han ville berätta om någonting hemskt då han liksom tog något annat hemskt för att liksom beskriva hur hemskt det här som han försökte beskriva var. Sen kan det finnas många olika åsikter ifall det var en bra jämförelse, ifall det var en rimlig jämförelse eller ifall det var liksom en värdig jämförelse. Yasri Khan är ordförande för Svenska muslimer för fred och rättvisa som Mehmet Kaplan var med om att grunda. Han är aktiv i politiken i Stockholms län och nominerad till Miljöpartiets partistyrelse. Khan tycker att Kaplans avgång visar hur svårt det är för muslimer att bli delaktiga i svensk politik. Och som muslim håller han fast vid traditionen i till exempel umgänget med kvinnor. Jag hälsar gärna på det här sättet och det är någonting som jag gör för att jag upplever att det är väldigt intimt att ta i hand med människor. Men det är för att jag är kvinna som du inte tar mig i hand, eller hur? Det är för att så som jag uppväxt så är det så liksom att fysisk beröring med det motsatta könet anses vara väldigt, väldigt intimt. Men du kandiderar i Miljöpartiets partistyrelse. De vill bryta upp de patriarkala strukturerna i samhället. Vill du också göra det? Ja, absolut. Vad är det som gör att du inte tar kvinnor i hand? Alltså för mig så är det en väldigt intim handling att liksom fysiskt beröra det motsatta könet. Och det är någonting så som jag är uppfostrad. Men du tar män i handen. Varför är det en skillnad på hur du behandlar kvinnor och män? Från det religiösa perspektivet så är det liknande. Jag vet inte om du kommer ihåg Halal TV. Där det fanns tjejer och så var det en kille som försökte ta dem i hand. Och det går vice versa åt båda hållen. Och det är liksom en religiös... Och vad ligger i det där religiösa? Är det kroppskontakten, det sexuella, intima? Eller, vad ligger i det? Det är bara fysisk beröring. Det är kopplat till nära familjemedlemmar som är utav det motsatta könet. Alltså min mamma, dotter, fru. Jag har ändå varit aktiv i Miljöpartiet i många, många år. Jag har varit aktiv på lokal, regional nivå och också på viss del. Och då har det inte varit någon fråga, upplever du? Nej. Det här är ett parti som alltså kallar sig feministiskt, som är en feministisk regering. Som har inga problem att nominera en sån här person. Trots att de vet att han inte är hälsad på kvinnor. De har inga problem att nominera det. Enda gången de har problem med det är om det kommer upp i media. Vilken roll tycker du att islam ska ha i svensk politik? Jag tycker det är väldigt viktigt att muslimer ska känna sig inkluderade i svensk politik. Jag återgår till frågan. Alltså, vilken roll ska islam ha i politiken? Alltså, jag tänker att... Alltså det är så svårt att säga vilken roll ska islam ha. Jag tänker så här, att en person som är muslim som kanske har ett förslag om att den vill ta fram en kompost men har det utifrån islamiska värderingar att islam vill att man ska vara renlig. Blir det då en islamistisk kompost? Eller vad skiljer det från ifall Jonas eller Johanna skulle vilja ta fram en kompost? Alltså vad är skillnaden mellan de här olika komposterna? Alltså blir det islamistiskt eller blir det islamiskt för att personen har en muslimsk bakgrund och en värdegrund? Och samma sak med till exempel alkohol. Till exempel, det finns många människor som vill till exempel begränsa alkohol och därför har vi systembolaget. Om en muslim då har liknande åsikter, blir det då islamistiskt eller inte? Och det tror jag är en viktig demokratisk fråga att kunna reda ut. Det är svårt att säga, säger du, vilken roll islam ska ha inom den svenska politiken. Men jag tänkte att vi kan ta det konkreta exempel som togs upp med demokratiminister Alice Bah Kuhnke igår om separata badtider som ändå är någonting som har diskuterats. Hon tycker att det är problematiskt att ha separata badtider för kvinnor och män. Vad tycker du? Jag tycker att man måste se på behovet. Alltså det finns både kvinnojourer och muslimska grupper och andra grupper som har visat på behov utav att de vill ha det så för att de känner sig trygga. Liksom en gång i månaden eller den. Alltså är det verkligen hela världen? Ja, men då tar man ju hänsyn till religionen bland annat. Och en del kritiker menar att då har man islamisters makt har då drivit igenom ett gammalt regelverk och att man på det sättet, som demokratiministern sa igår, nämligen att man, ja, då backar man i tiden att det arbete som kvinnorörelser har kämpat för, att det, då struntar man i det. Men låt oss tänka då att ingen av oss var muslimer, men det var en kvinnojour som bad om det här. Vad skulle de säga då? Om det är kvinnor och du har ingenting med att de jag har lyssnat på, läst på de som jobbar på badhusen säger. De säger att det finns flera skäl och bland annat så finns det önskemål när det gäller religiösa skäl. Absolut, det är en, men det finns också många andra skäl och blir det då mindre problematiskt?
Ja, nej, men det är det som jag frågar dig, vilken roll som islam ska ha i svensk politik. Jag menar att liksom, människor som har olika värdegrunder och bakgrunder, jag tycker att alla ska få en möjlighet att kunna vara med i politik. Gustav Fridolin har sagt att det här visar att partiet haft svårt att hantera kulturkrockar, hur man ska kombinera mångfald med feminism. Yasri, du har fått en fråga. Hur ställer du dig till som muslim till att Saudiarabien avrättar ateistiska bloggare? Förföljs och dödas även i andra muslimska länder som Pakistan, Bangladesh och så vidare. Vill du säga någonting om det? Ja, vad de här... Nu hamnar du i det att du blir liksom språkrör för ja, hela islam. Det var det du var inne på i din inledning. Ja, precis. Ja. Men grejen är typ, vad de gör, det har ju inte så himla mycket med mig att göra. Men däremot så kan jag ändå lyfta upp ett perspektiv som handlar om... Alltså så här, Saudiarabien är ju en statsbildning. Många av de här länderna är också statsbildningar. Ibland så kan statsbildningars intressen, politiska intressen, kollidera med de etiska, moraliska, metafysiska aspekterna. Och då kan man från ett realpolitiskt sätt se över liksom så här, hur kan vi behålla min makt? Och det kan gå över vad som egentligen är den religiösa eller moraliska läran. Och sen så kan man givetvis försöka opinionsbilda för att den makten som man försöker bibehålla, att den är religiös ren och att den följer det religiösa rätta och så vidare och så vidare. Men det behöver inte betyda att det är det. Och med det sagt så försöker jag säga så här typ att vad Saudiarabien eller vad Iran och så vidare och så vidare de gör... Det behöver inte en person som är muslim hålla med om, lika lite som en jude behöver hålla med om vad Israel gör eller vad en kristen behöver hålla med om vad USA gör. Mm. Men vad tycker du då? Om? Ja, att man avrättar ateistiska bloggare. Det, alltså, för det första så tänker jag liksom att om man tittar på hela lagstiftningsproceduren och hela juridiska proceduren i Saudiarabien, om man tittar på nepotismen och strukturen och sånt där, så undrar jag ett, innan vi ens tittar på straffen de utdömer, så vill jag också titta på rättssäkerheten. Hur ser rättssäkerheten ut? För att det ens ska vara legitimt att liksom utdöma olika former av straff, så behövs det först en rättssäkerhet, för att annars så kan ju vem som helst åka dit för lite vad som helst, men vad som helst som bevis. Och om det inte finns någon rättssäkerhet så är det ett problem med innan man ens går till straffrätten. Kan du inte, jag får inte ditt svar, kan du inte svara på frågan? Jo, men jag gör... Nej, men alltså... Alltså, det är det jag försöker säga. Alltså. Staffan? Ibland finns det en stark poäng i att svara kort och klart och direkt, framförallt på frågor som handlar om mänskliga rättigheter. Det är väl självklart ett brott mot mänskliga rättigheter att avrätta en person på grund av dennes val av livsåskådning. Men samtidigt om jag hade svarat på ett visst sätt... Kan inte jag få tala till... Du höll på i minuter här nu. Men när du men säger så på det sättet... Det finns kanske inget riktigt men. Och jag förstår det. Det finns inget riktigt men. Alltså sen kan man, okay, sen kan man förklara, men ett men, nej, men finns i jag har ju varit väldigt tydlig jag har varit väldigt tydlig med vad jag tycker, och så när ni säger att jag är otydlig då, nej, då är jag liksom så här. Du valde istället att fråga om det här är en fråga om det var din religion eller inte och rättssystem och så vidare. Det är inte det viktiga. Om frågan gäller är det rätt eller fel, så kan man svara det är fel. Det är ännu en miljöpartist som är i blåsvädret och som tar time out. Det är en som är aktiv i Blekinge i Burlöv, är det, som heter Kamal Al-Rifai, som nu tar en paus från alla sina uppdrag efter att han har bjudit in en strängt konservativ muslimsk salafist att tala i Malmö. Den här salafisten är då beskrivs som en inspirationskälla för Al-Qaida-grundaren Osama bin Laden. Här ser vi honom också tillsammans med Gustav Fridolin. Det uppstod tumultartade scener när Miljöpartiet hade årsmöte i Haninge i lördags. I filmen som Expressen exklusivt kan publicera skriker medlemmar i partiet i samband med att en ny styrelse skulle röstas fram. Det här är jobbat, du vill störa oss! Och se till mig, håll käften! När vi går, se till mig, håll käften! Jag ska visa dig vem jag är! Och det är inte första gången det utbryter tumult på Miljöpartiets möten. Alla medlemmar är välkomna. Vi får inget stöd i stället. Vi ska diskutera personellt.
då är det inte lämpligt det ska vara. Jag frågar. Men det är ju våld på mig. Elin Olsson från regionstyrelsen var på plats i lördags eftersom att det varit turbulent på tidigare möten. Det blev meningsskiljaktigheter vid inregistreringen om ett par medlemmar, säger hon. En manlig riksdagsledamot för Miljöpartiet ska ha trakasserat unga kvinnor inom partiet. Trots att flera kvinnor har larmat har mannen suttit kvar och kommit in i riksdagen. Det har varit känt för personer i ledande positioner inom partiet i minst 10 år att man skulle akta sig för den här riksdagsledamoten var bland det första jag fick höra när jag började engagera mig i partiet, berättade en person med hög position inom Miljöpartiet för Dagens Nyheter. Ett miljöpartistiskt kommunalråd i en kommun nära Stockholm utreds för hot och trakasserier. Enligt flera kommunanställda ska politikerns beteende ha pågått under flera år men under den senaste tiden eskalerat. Kommunen har tillsatt en utredning och kommunalrådet har tagit en paus tills dess att denna utredning är klar. En miljöpartistisk politiker från Umeå har dömts för våldtäkt mot en ung kvinnlig student som mannen och hans sambo tagit in som inneboende. 49-åringen har som politiker och nämndeman verkat för att få till stånd en skärpning av sexualbrottslagen. Säpo utreder nu MeToo-anklagelser mot en MP-ledamot. Ja, välkomna ska ni vara till Aftonbladet TV där vi ger er senaste nytt. Ja, det handlar om riksdagsledamoten Stefan Nilsson som anklagades för att ha ofredat en partikollega. Det började ju i höstas då under MeToo-uppropet och den här kvinnliga partikollegan publicerade då en bild på Instagram där hon tog upp vissa anklagelser mot den här riksdagsledamoten Stefan Nilsson från Miljöpartiet. Och det handlar om ganska grova och allvarliga anklagelser mot den här politikern. Han anklagades för att ha lyft upp den här kvinnans lilla bebis då och stuckit in sin tunga i bebisens mun. Mm. Jag heter Alice. Man har rätt att utöva sin tro. Men man har ju inte rätt att kränka andra människor eller hetsa mot andra människor eller förtrycka kvinnor i religionens namn. Och där vill jag mena att jag som politiker och alla offentliga företrädare har ett stort ansvar att då försvara kvinnans rättigheter. Och är det viktigare att försvara än religionsfriheten? Nej, men man måste kunna hålla flera bollar i luften samtidigt. Och det är det här jag menar, att vi ofta blir som att vi måste välja antingen eller. Och det kan jag känna är tunt och fattigt. Vi behöver öva på att föra de här diskussionerna i offentliga rum. Om vi tar ett konkret exempel då. Statsminister Stefan Löfven, han sa ju härom veckan i riksdagen så här, jag ska citera. I Sverige så hälsar man på varandra. Man tar både kvinnor och män i handen. Vad tycker du om det uttalandet? Jag är övertygad om att statsministern syftade på att vi ska behandla alla människor lika bra. Oavsett vilket kön de har eller var de kommer från eller hur de ser ut. Håller du med honom då? Jag tycker det är centralt att vi behandlar alla människor likvärdigt och lika bra. Men det han säger här är att i Sverige så hälsar man på varandra. Man tar både kvinnor och män i handen. Håller du med om det? Ja, men jag tror att han syftade på att det är viktigt att vi behandlar alla människor på samma goda sätt, med respekt oavsett vem man är eller var man kommer ifrån. Och den synen delar jag. Och jag är stolt över att vi har kommit långt vad det gäller jämlikhet och jämställdhetsfrågor i vårt land. Men den då som av religiösa skäl och övertygelse väljer att inte hälsa på båda könen, inte ta i hand med båda könen, ska den börja göra det nu då? Nej, man har, alltså, om den personen vill. Vi lever i ett fritt land och man har rätten att hälsa eller göra eller bete sig precis hur man vill. Men om man företräder ett parti, om man företräder Miljöpartiet, då ställer vi ju också krav på att man behandlar alla människor lika gott.
För uttalandet där talar ju statsminister om att här i Sverige hälsar vi på varandra. Här tar man både män och kvinnor i hand. Mm. Där handlar det inte om något speciellt parti. Nej. Och jag vill inte recensera vad han sa, men jag känner statsministern. Jag vet att han talar om vikten av att behandla alla människor lika bra. Oavsett med respekt de har eller vad de kommer ifrån. Men statsministern tycks ju inte hålla med dig här. Jag är övertygad om att han håller med mig. Jag tror att det som statsministern syftade på, det var just det, vikten av att vi behandlar alla människor lika bra. This news comes in that more countries like Serbia and Slovenia are closing their borders tonight. We should remember that when refugees began pouring into Europe last year, it was Sweden that opened its doors the widest, taking in the most per capita. Joining me to talk all about this, Sweden's Minister for Culture and Democracy, Alice Bah Kuhnke. Minister, welcome to the program. Thank you for inviting me. It's a sad statement from Mrs. Albright, but what I think that we need to focus on is to how to help the refugees. What can we do now? Now there are several processes going on with Turkey and to help Greece to handle what they are doing right now for Europe. And we must be more countries in Europe taking responsibility to help the refugees. And we must be more countries in Europe taking responsibility to help the refugees. And we must be more countries. What happened to your country? Because, as I said, you did take the most in per capita. Obviously, Germany has taken the most in terms of raw numbers. Mm. But what happened? What was the turning point? What turned people against it that forced you, like so many other countries, to start cracking down? I wouldn't say that it was people that turned against the refugees. It was a system. The capacity in the refugee reception systems wasn't enough. We need thousands of social workers. We need thousands of teachers. We need housing. People were living in tent. So now we have these laws for a period for 3 years, and during this time we will build up capacity again to be able to help people, more refugees, to come to our country. Was there a lack of pre-preparation, or were you all caught by surprise? We weren't caught by surprise, but of course the situation wasn't something that we could foresee. We weren't caught by surprise, but of course the situation wasn't something that we could foresee. Since the last influx of refugees to our country, you talked about Bosnia, things have changed in our country. We are now a more polarized country, a more polarized Sweden. So, and it's not due to the refugees. It was here before the refugees came. We need to do so much more to get people to come together. We need to educate. We need to create meeting places. We need to do more culture. Why is it that you put such emphasis on human rights in foreign policy? We are a feminist government. That's something that we have been very clear about, a prime minister and a foreign minister and everybody who is part of the government. And that is not only words. To be a feminist government, it means that we have a perspective. And when we do politics, in every political area, we need to see how it affects women and men and boys and girls. Give me some examples. I've never heard anybody say that we're a feminist government, I think you said. Yes. Yeah? For example, when I'm looking and I'm going to do politics within the areas of culture and democracy, all the resources that I put in, I also must show for our finance minister in which way the money that I put into culture is benefits both women and men. So we put figures on everything, and this is really something. It's a learning process. We learn a lot, but it also makes things very clear on where we put money and if it's the man or the female that really benefits from the resources that we put in. And is there any backlash? I mean, might Sweden pay for that kind of principled foreign policy? This is a win-win. And we know it's a win-win. We have a concrete example for our own country and the development that we've been through for 200, 150 years, and how we can see that politics, and when money goes with politics and power, that we really create new working spaces, we create wealth in all different kind of perspectives. And how do you explain very briefly that, you know, Scandinavia, Sweden, has been way far ahead of the rest of Europe, certainly America,
on putting women in high places? I mean, it is International Women's Day after all. Yes, it is. It's absolutely International Women's Day. I think it's important to know that this is not something that will happen not doing nothing. You must really be brave and you must do politics about it. And we, when it comes to family politics, when it comes to resource politics, and when it comes to power, we've been very clear that this shouldn't be areas where only men benefit. We must also make sure that we have politics that benefits women. Really interesting. Mest urspårade grejen, det är ju, alltså det måste vara, jag vet inte om det kan man säga, det kanske inte alls bara kunka i sig, men hon har ju gjort en del sjuka saker. Och vi tänkte bara så här, det räcker med att gå in på hennes Instagram-konto och kolla själv, men bara titta på det här klippet. Det här är alltså Alice Bah Kuhnke när hon har sett någon film hon tyckte var bra och kände för att göra en egen film som kulturminister. Eller när hon bestämmer sig för att lyfta samefrågorna, någonting, och gör det här. Jag vet inte direkt hur jag ska reagera på det här. Det här är alltså en verklig person och den här personen är en minister alltså. Det finns många kommuner som känner sig villrådiga om vems ansvar det egentligen är. Och många tror att det är säkerhetspolisens ansvar när det grundläggande ansvaret ligger i kommunerna. Mm. Och samtidigt är detta så mycket nytt för kommunerna att vi behöver ju hjälpa dem med verktygen. Är det en fråga då som ska ligga på kommunal nivå? Ja, nu ser ju vår lag ut så i vårt land. Men... Jo, men hur borde det vara? Alltså om det är så att så få av de här 150, det är ju inte vilka som helst. De kommer hem, de har rest till en av jordens värsta terrororganisationer. De kommer hem till vårt land och de släpps uppenbarligen vind för våg mer eller mindre. Mm. Om det ser ut så, borde det fungera så att det är kommunerna då som har hand om det? Ja, som det ser ut idag finns det ju kommuner där det fungerar väldigt väl. Umeå, Göteborg i vissa delar. I hur många har avradikaliserats där? Ja, tyvärr så finns det inga aggregerade uppgifter. De erfarenheter vi har av... Du vet inte helt enkelt? Nej, ingen vet. Det vi vet däremot är... Hur vet du då att det fungerar väldigt väl när det gäller just de här personerna? Jo, vi har ju exempel från de här... Alltså vi har ungefär 5-6 kommuner där det fungerar väl. Men det finns ju otroligt många fler kommuner i vårt land. Men om du då... Hur många... Om du har exempel så att säga, hur många har då mötts av några sådana här avhopparprogram, avradikaliseringsprogram i Göteborg eller Umeå? Ja, alldeles för få. Och vi behöver göra mycket mer. Men vet du hur många i de här kommunerna som du själv tar upp som bra exempel? Ja, det handlar ju om 10, 20, 30-tal personer som vi vet på olika sätt har varit i kontakt med sina kommuner och tagit del av individuella handlingsplaner som socialtjänsten arbetar med. Men det är ju inte tillräckligt. Det är ju alldeles för få. Och därför så behöver vi samverka mycket, mycket bättre. Och vi behöver få då Säkerhetspolisen, Polismyndigheten och Socialstyrelsen att ta tag i det här arbetet. Propagandafilmer från terrorgruppen IS har lockat cirka 300 svenskar till Irak och Syrien, och enligt Säpo har hälften återvänt till Sverige. Men när ansvariga ministern i SVT:s Agenda i söndag skulle svara på hur återvändande tas emot, trasslade hon in sig ordentligt. Ja, som det ser ut idag finns det ju kommuner där det fungerar väldigt väl. Umeå, Göteborg. Ja, det var inte mycket som var rätt i intervjun. Det var snarare att Umeå har ingen handlingsplan. De har inte jobbat med återvändare. Göteborg har inte heller några skräddarsydda planer. Så att det var mycket som var fel. Kritiken mot Alice Bah Kuhnke har sedan nått stormstyrka och idag beslutade riksdagens konstitutionsutskott enigt att kalla ministern till utfrågning. Ja, hon har ju kommit med uppgifter som har visat sig inte stämma och hon har framstått som dåligt påläst och med bristande engagemang i frågan, och det tycker jag är allvarligt. Statsministern överväger nu att flytta det politiska ansvaret bort från Alice Bah Kuhnkes departement. Demokratiministern sökte idag ursäkter för att svaren blev fel. Jag tycker att jag borde varit tydligare. Jag borde betonat och verkligen understrykt att jag talar om det förebyggande arbetet. Nu säger hon idag att hon syftade på förebyggande arbete
till exempel när det gäller hedersrelaterat våld? Det var inte frågan. Och för det andra så är hedersrelaterat våld, de gör väldigt bra arbete, Länsstyrelsen i Östergötland, runt omkring i landet. Men det är en helt annan frågeställning. Det handlar inte om återvändare eller om våldsbejakande extremism. Så det förstår jag inte varför man drar upp i det här sammanhanget. Vad har det här debaklet inneburit för Alice Bah Kuhnkes ställning? Ja, det har inte varit bra för henne. När hon började som kulturminister gjorde hon en svit av framträdanden och intervjuer som var dåliga, ansågs det. Och det här har hon reparerat sedan dess, men det här är kanske då ett återfall i det. Och för första gången i mitt liv gav jag upp på riktigt. Jag har liksom aldrig gjort det. Inte så definitivt, men nu gjorde jag det. Jag gav upp och jag vände mig till Gud och bad att han skulle se till att Maria och framförallt hennes barn slapp det här. Det är fult och hemskt, men det är helt sant. Jag sa ordagrant, gode Gud, du som hör bön, jag ber dig ta Marias barns liv. För det är inte liv att leva. Det är bara en tidsfråga innan den äldsta av dem också börjar sälja sin kropp för en bit bröd eller lite alkohol. Så låt dem dö. Låt dem somna in och aldrig mer vakna till det helvete de lever i. Låt dem dö, för deras liv är meningslöst. Vattenfall har 5 enorma dagbrott och kolkraftverk här i östra Tyskland. Jättemaskiner skalar bort jordlager, förändrar landskapet och förflyttar hela byar för att komma ner till brunkol. Här kommer brunkol på rullbanden. Vattenfall tjänar bra med pengar på den tyska brunkolen, säger man här. Samtidigt blir det stora klimatpåverkande utsläpp av koldioxid. Ja, de här jätteanläggningarna här i Tyskland är alla vi svenska delägare i genom Vattenfall. Brunkol har ju stor miljöpåverkan med utsläpp av koldioxid. Men de som jobbar här är övertygade om att brunkol kommer att brytas här i många år framöver. Men jag är fest davon övertygad att det också weitergehen wird. Der Strom wird gebraucht. Ja, 2 tjeckiska energibolag, EPH och CEZ, bekräftar i mejl till oss på SVT att de är intresserade av att köpa Vattenfalls brunkolsanläggningar. Det här är bolag som driver brunkolsgruvor i Tjeckien och andra länder, och att just de här bolagen kan bli nya ägare, det skrämmer miljögrupper. Där ser vi auf jeden Fall die Gefahr, dass die Interesse haben könnten, deutlich länger weiter zu baggern als das für den Klimaschutz und für die Landschaft hier gut ist. Ett av Miljöpartiets främsta löften i valrörelsen 2014 var att Vattenfalls tyska brunkolseldade kraftverk skulle avvecklas och inte säljas. Men väl i regeringsställning bytte partiet fot. Idag blev det klart att statliga Vattenfall säljer sin tyska brunkolsverksamhet till tjeckiska EPH. Nej, att sälja det är ingen lösning. Det sa alltså Miljöpartiets språkrör i valrörelsen. Idag sitter de i regeringen, men vare sig Åsa Romson eller Gustav Fridolin ville vara med i Aktuellt ikväll för att diskutera att Vattenfall nu ändå säljer sina tyska kolanläggningar. Till sist bara, samtidigt som det här beskedet kom så kom beskedet från Vattenfall att de säljer brunkolen. Hur reagerar ni på det? Ja, det är ju Vattenfalls bolagsledning som nu har under ett antal veckor utvärderat budgivning, som jag förstår det. Och eftersom det här handlar om en större omorganisering inom bolaget så begär de en formell ägarsamordning, som det heter, med regeringen. Och det är den form som vi har. Vi har också styrt upp den process som vi styr de statliga bolagen och särskilt Vattenfall med under den här regeringen. Vi har i historien sett att just Vattenfall har lidit brist på en formell ägarstyrning, och den ägarstyrningen säger nu att när en sån här förfrågan kommer in från bolaget så är det regeringen som måste ta ställning och värdera, och det kommer regeringen göra, precis som näringsministern har redogjort för, så kommer det göras grundligt, och vi får återkomma till vad resultatet av den blir.
Att Miljöpartiet går emot sitt eget vallöfte och inte har tagit strid i frågan beror enligt DI.se på att partiet i det tysta ingått en hemlig överenskommelse med regeringskollegan Socialdemokraterna som går ut på att affären skulle prövas på strikt affärsmässig grund. Frågan ska förhandlats fram på högsta nivå av bland andra näringsminister Mikael Damberg och den nu avgående miljöministern Åsa Romson. Enligt DI.se var skälen till MPs helomvändning flera. En källa uppger att om Miljöpartiet tagit strid i frågan och drivit igenom sin linje hade man nog inte kunnat räkna med att få igenom något annat av vikt under mandatperioden. Ett annat skäl var att man såg en risk att ändå bli överkörda i frågan i riksdagen. Ett tredje skäl var att Åsa Romson vid tillfället redan var ifrågasatt internt efter att ha gått emot regeringens gemensamma linje i vargfrågan. Det är liksom nog många som är väldigt besvikna idag över att den här affären är genomförd. Som hade hoppats att man skulle lägga ner verksamheten på lite längre sikt och att Vattenfall skulle ta kontrollen över det. Den här verksamheten den är baserad i Tyskland. Tyskland håller på att ställa om sin energiproduktion. Det kommer att successivt så kommer den här verksamheten att avvecklas och i hela världen är det naturligtvis en jättedebatt om vilken typ av energi vi har. Och då innebär det ju en enorm politisk risk att köpa en sån här verksamhet och det gör ju att man aldrig kan få ut ett riktigt bra pris eller aldrig få ersättning för de vinster som man faktiskt nu går miste om. Och därför så finns det inga riktigt bra ekonomiska skäl till att sälja den här verksamheten. Och tvärt emot vad många tror så har ju det här faktiskt varit ganska lönsamt för Vattenfall. Och det finns en tysk miljöorganisation som 2013 säger att Vattenfall tjänade 9 miljarder på verksamheten. Så att det har varit rätt bra tillskott i kassan för dem. Så då finns det inga riktiga ekonomiska skäl och så de miljömässiga då. Jag tror ju att i Vattenfalls regi så hade en sansad avveckling kunnat vara bättre för miljön än om det nu säljs till någon som vill driva det här vidare och mjölka ut det sista kronan utav det. Mm. Och som skattebetalare och indirekt ägare då till Vattenfall, hur ska man se på den här affären tycker du? Ja, men det är ju gjort, alltså för aktieägarna blir det ju inte det bästa, man får inte ut den sista kronan. Och då kan man säga att ja, men det kanske är ett pris man skulle kunna vara beredd att betala om det var en del av en energiomställning. Men nu, att både göra någonting som är dåligt för ekonomin och gå miste om pengar känns ju som en dålig kombination. Vad tror du de tänker Miljöpartiet om det här? Alltså, liksom, det måste ju vara en superförlust helt enkelt. De har stått där och viftat med sin kolbit under hela valrörelsen och nu liksom får de ju återigen på något sätt ge vika på en av de frågor som har varit väldigt viktiga för dem. Vad tycker du om försäljning av den här kolanläggningen? Miljöpartiets åsikt är tydlig idag och har alltid varit att vi tycker att brunkolet ska stanna i marken. Och vi föredrar att Vattenfall fasar ut brunkolet istället för att sälja det. Men ni sitter i regeringen idag, ni har makt. Varför sker detta ändå? Regeringen kan inte säga nej till en affär om inte riksdagen också ställer sig bakom det. Vad säger du om det? Det här tycker jag låter som en desperat undanmanöver. Det är regeringen som har det yttersta ansvaret för styrningen av Vattenfall. Vattenfall är ett bolag som vi till 100% äger tillsammans. Så det är klart att regeringen kan säga till Vattenfall att nej, ni ska inte sälja vidare den här verksamheten. I ägardirektiven så är det målet om affärsmässighet som är det styrande. Och för att ändra det målet så behövs det en majoritet i riksdagen och jag är jätteglad att Vänsterpartiet också engagerar sig i den här frågan. Frågan är var de andra partierna befinner sig, varför det är de här två partierna som är i studion ikväll. Vad säger exempelvis Centerpartiet som säger sig vara alliansens grönare? Miljöpartiet sitter ju ändå i regeringen. Är det här priset som Miljöpartiet får betala för att sitta vid maktens bord? Det skulle ju inte räcka om Miljöpartiet fick med sig Socialdemokraterna på att inte sälja kolet utan fasa ut det. Utan det här är en fråga som kräver en riksdagsmajoritet. Men det görs ju inte ens ett försök att få en riksdagsmajoritet för någonting annat. Alla partierna har uttalat sin åsikt om att sälja eller avveckla brunkolet. Och det var bara Miljöpartiet och Vänsterpartiet som sa att man vill fasa ut brunkolet. Men det här var ju en hjärtefråga för Miljöpartiet. Hela valrörelsen handlade om detta. Och nu så, ja, ska det ändå säljas. Det här är en jätteviktig fråga för Miljöpartiet. För att det är en viktig klimatfråga. Det här handlar ju om vår tids ödesfråga. Men vi måste fortfarande se att vi får en riksdagsmajoritet för det mål som Miljöpartiet har om att fasa ut brunkolet. Vår tids ödesfråga, men Miljöpartiet sitter kvar i en regering som kan tillåta en försäljning av det här brunkolet.
Jag tror att det är större chans att vi kan få en klimatvinst i den här frågan om Miljöpartiet är med i regering. Men vi måste se att det här är ett bredare politiskt ansvar där de andra partierna behöver komma ut på banan och också se att det här är en viktig klimatfråga. Ja, Lise Nordin, brunkolen lär inte bli kvar i marken. Vad säger du om det? Jag har varit i området och sett att det här är en stor klimatbehov. Och Miljöpartiets inriktning är väldigt tydlig och jag hoppas att vi kan få en riksdagsmajoritet för en tydligare styrning. Med ett mål om 100% förnybar energi så skulle det här klimatdåliga brunkolet inte ha plats. Men nu säljs brunkolen och brytningen fortsätter. Då måste vi förtydliga att det finns inget beslut om en försäljning. Vattenfall har sedan ett år tillbaka arbetat på att hitta en köpare, men det tycks inte vara... Imorgon inleds Miljöpartiets kongress i Karlstad. Och inför kongressen säger nu en expert på bolagsstyrning att Miljöpartiets språkrör har fel när de säger att regeringen inte kan stoppa Vattenfalls försäljning av brunkolsverksamheten i Tyskland. När Miljöpartiets blivande språkrör visades upp i måndags var den hetaste frågan. Vad kan hon göra för att stoppa Vattenfalls försäljning av brunkolsverksamheten i Tyskland? För att stoppa den affären så måste man ändra ägardirektivet till Vattenfall som idag har som direktiv att man ska ha affärsmässig verksamhet. I ägardirektiven så är det målet om affärsmässighet som är det styrande och för att ändra det målet så behövs det en majoritet i riksdagen. Men det där var bara halva sanningen enligt Sofina Schemsson Ekvall. Hon är en välkänd forskare inom bolagsstyrning och menar att regeringen skulle kunna ändra ägardirektivet på egen hand, men inte ens det behövs enligt henne. Kan regeringen själv stoppa brunkolsförsäljningen? Ja, som jag läser ägarinstruktionen och bolagsordningen i Vattenfall så är det väldigt tydligt att de ska leverera en marknadsmässig avkastning inom ramen för att vara ledande när det gäller omställningen av energin. Det är den här formuleringen det handlar om. Här i Vattenfalls bolagsordning står det att företaget ska bedriva en energiverksamhet affärsmässigt. Men det ska också vara ett bolag som är med och leder utvecklingen mot en miljömässigt hållbar energiproduktion. Kort sagt, vinsten är inte allt. Vattenfall idag krävs i ägardirektiven att man ska skriva sig av vinstintressen. Fråga. Det går inte att säga att det här är en vinstfråga, att de måste sälja brunkolet av affärsmässiga skäl. Nej, jag blir förnärmad av det, för det är en misstolkning av hela innebörden av ägarinstruktionen. Miljöpartiets föreslagna språkrör Isabella Lövin kunde i SVT:s Godmorgon Sverige inte svara på frågan om bensinskatten behöver höjas. Och vi börjar med frågan, ska man höja bensinskatten? Nu försöker ni sätta mig på det hala här. Jag är bara nu än så länge föreslagen som språkrör. Men vad tycker du? Ja, men det här är en fråga som det kräver faktiskt att man är insatt i den här frågan för att kunna svara ja eller nej på den. Är du inte insatt i den frågan? Inget svar på frågan alltså. Detta trots att bensinskatten höjdes med 55 öre litern vid årsskiftet och var ett krav från Lövins parti under budgetförhandlingarna med Socialdemokraterna förra året. Men det är klart att faktiskt har du väl en åsikt om... Jag anser att vi absolut kan ta ut högre priser på fossila bränslen idag. Speciellt när oljepriset är så oerhört lågt. Men om ni tänker gå in på de här detaljfrågorna specifikt som ligger på bordet nu på miljöområdet så kanske jag inte kan svara ja eller nej. När du blev invald i parlamentet för 5 år sedan, då var frågan om fildelning mycket het. Miljöpartiet gick till val på att det skulle bli tillåtet för privat bruk att ladda ner och dela musik, filmer, böcker och så. Men när parlamentet ville ha hårdare tag mot fildelare så röstade du ja till det, trots att du alltså gick till val på att det skulle vara lagligt att fildela. Varför gjorde du det? Ja, för det första var det här en
icke lagstiftande resolution, så det var inte skarp lagstiftning. Det var ett uttalande. Ja. Ja. Mm. Och det handlar om att i den resolutionen så står det också väldigt tydligt att fildelning för privat bruk ska vara tillåtet och att man ska skydda människors integritet på nätet. Och den stora frågan när det handlar om det här med fildelning, det är ju att vi ska inte låta staten alltså övervaka, massövervaka på nätet. Det är jag verkligen oerhört bekymrad över, och det, de här senaste avslöjandena om NSA, alltså omfattningen på den övervakningen. Det ni röstade om, det var ju den så kallade Gallo-rapporten, ja, som du sa nej till då. Och där står ju, när vi läser den så ser vi att det står väldigt tydligt att det ska vara hårdare tag emot fildelare, det ska vara strängare lagstiftning. Det här sa du ja till. Och det står ingenstans att det ska vara tillåtet med fildelning för privatbruk. Jo, det gör det. Jag vill hävda att det gör det. Vi har läst den idag. Jaha, okej. Det står ingenstans. Okej, jag minns absolut att det står att för privat bruk så är det tillåtet och att man måste skydda individernas integritet. Men idag, jag menar, det här var 4 år sedan och det var innan vi hade Spotify, innan vi hade iTunes, innan vi hade Netflix och alla de här tjänsterna som finns idag som gör att människor absolut inte har det här behovet längre utav illegal fildelning. Och jag tycker att den här frågan börjar bli överspelad nu. Fast återigen, det här är en rapport. Det här är en rapport som är väldigt, som tar väldigt hårt avstånd från fildelning, som menar att man behöver använda mer av polisiära resurser för att bekämpa fildelare. Det står ingenstans i den att privat fildelning ska vara tillåtet. Varför röstade du ja? Ni gick till val på en helt annan sak. Ja, men Miljöpartiet står också upp för kulturskaparna, att man ska ha rätt till lön för sitt arbete. Och vad det handlar om här är att hitta en balans mellan att ska man låta författare och konstnärer och andra inte ha någon som helst rätt till sitt arbete bara för att vi har en digital värld idag. Och här har vi stått upp för det. Din partikollega Carl Schlüter, han röstade ju nej till den här rapporten. Ja, men titta på gröna gruppen, hur gröna gruppen röstade. Det var inte så att hela gröna gruppen röstade emot den här rapporten heller. Så att det här var en diskussion för 4 år sedan. Ni var 4 stycken gröna grupper. 4 som sa ja till det. Och när det handlar om, och nu jag har röstat med gruppen och Miljöpartiet när det gäller lagstiftning hela vägen. Det här var en opinionsbildande diskussion som fanns och jag tyckte att det var viktigt att stå upp för konstnärernas rättigheter. Vilken roll spelade det att du själv är upphovsrättsinnehavare och har skrivit en framgångsrik bok? Ja, men det spelar naturligtvis en roll. Jag menar, jag har tillhört Journalistförbundet i över 20 år och även Journalistförbundet står upp för upphovsrätten. Just det, men vilken roll spelade det för att du inte följde partiprogrammet? Självklart spelade det en roll. Diskuterat och pratat mycket om det här sen vi kom in i regering och med bonus-malus-systemet. Så jag tror inte att det kommer som en överraskning för bilhandlarna. Utan det som vi står inför nu, det är att vi så snabbt som möjligt, vi måste komma över till de alternativa och bra sätten att ta bilen. Och då finns det ju alternativ. Ser du någon orättvisa i det? Jag tänker, det här är en, för att illustrera, en 13 år gammal. Och det här är en av de skitigaste miljöbovar du kan tänka dig med en stor dieselmotor. Den drabbas inte alls. Den får inte en krona i höjd skatt. Nej, men en vanlig personbil, den har ungefär 17 års livslängd. Vi behöver få bort de fossila bränslena till 2030. Det är Miljöpartiets mål. Mm. Och de bilar som finns idag i bilparken, de kommer att kunna rulla vidare då på förnybara drivmedel. Och man kan konvertera och ställa om lite motorerna på de här så att det blir bättre. Man ställer om motorerna så då blir det bättre. Ja, men så att man ska kunna gå på 100% förnybart. Vi står inför vår generations största utmaning. Mm. Det här är ju inte liksom en plånboksfråga. Vi tittar på torkan i Sverige just nu. Den är helt extrem. Mm. Vi ser att vi ska prata om den senare, om ert utspel. Men jag tänker att du kan känna igen den här bilen. Det här är... Känner du igen den? Jag ser att det är en någon slags... pickup eller något liknande. Ja, men det här är en sån bil som ni har i er familj. Det är en skitigaste miljöboven. Och den har ni i er familj. Och den är registrerad, den regelbundet på trängselskatter i Stockholm.
Ja, det är min mans bil och han är skulptör och han jobbar med sten. Och han kör, kanske jag tror att han har berättat för mig att han kör 300 mil om året med den här bilen. Ja, det stämmer. Ja, du har det stämmer. Det. Ja, för att jag såg att du hade den så blev jag nyfiken och tänkte, hur funderar du runt det att ni har, just att den är också en sån skitig miljöbov? Ja, men det är väl bra att berätta då att han jobbar med väldigt, väldigt tunga stenar och verktyg och som, där man ibland behöver använda den här. Okej, ja. Droppar vi lite olja från Miljöpartiets transportbil. Det här är alltså Miljöpartiets transport av valstugan här i Solna. Det känns jäkla fräscht faktiskt. Hon lever som man lär. Hon tänker inte sluta flyga. Att Hanna Lidström också är språkrör för Grön Ungdom, Miljöpartiets ungdomsförbund, förändrar inte saken. Hennes pojkvän bor nämligen i London och ska de ses krävs det att någon reser till den andra. Hon mår inte dåligt över det. Det viktiga är inte vad jag gör. Jag förstår att när jag säger det här till dig kommer det höras i alla debatter. Då kommer jag säga, fuck you! Det är ett fegt sätt att angripa mig. Men hennes egna resor handlar inte bara om pojkvännen. I december flög hon på solsemester till Kap Verde. När du var där, tänkte du på att du flugit dit? Ja, jag tänkte på det. Sen kom jag på att det här handlar inte om Hanna Lidströms liv, utan ett stort ekonomiskt system som mäktiga och rika män bestämmer över. Sen vilade jag en vecka i solen. Vissa tänker att de åtminstone vill förstöra miljön så lite som möjligt. Ja, och det kan man ju göra om man vill. Man kan ändra sina matvanor. Men jag tror ju att problemet är att det är för billigt att förstöra världen. Den olja man tar upp kostar inte något. Och det kommer ju inte att ändra något bara för att jag som person gör bra ifrån mig i mitt privatliv. Förbjud saker. Beskatta saker. Det är imponerande att sluta flyga, säger hon. Men sannolikt kommer det inte så många att följa efter. Då borde det vara effektivare att kämpa för en politik som gör det dyrare att flyga, resonerar hon. Om man vill ha politisk förändring måste man få en känsla av att bygga en bättre och rättvisare framtid istället för att du suger och ett jävla äcklo. Jag tänkte fråga dig, vi hörde här Isabella, hon tar ju färjan istället för flyget, hon lever som hon lär. Hur gör du? Hit tar jag färjan. Du tar färjan? Men du åkte till Kap Verde har jag läst. Gud vad folk är intresserade av den semestern. Precis, men det är ju lite intressant för att du var där på semester och du fick en fråga om det. Och då sa du att de här problemen inte handlar om ditt liv utan om ett stort ekonomiskt system som mäktiga och rika män bestämmer över. Vad menar du med det då? Jo, jag menar att det är helt tillåtet att idag tjäna hur mycket pengar som helst på att helt obeskattat ha flygbolag och sälja olja. Medan våra val som individer kan påverka en viss del. Om vi inte börjar beskatta det här på samhällsnivå tror jag inte vi kommer någon vart. Ska du inte leva som du lär? Jag försöker visa att man får vara engagerad även om man inte lever ett perfekt liv. Det är väldigt svårt. Många som är här idag har säkert flugit för att färjan ibland är så dyr när det är högt tryck. Jag förstår att det är svårt att göra rätt val som individ. Och just därför vill jag inte ha politik som inte tar ansvar. Om politik inte tar ansvar, då är det upp till dig och då är det upp till dig och då är det upp till dig. Och då måste vi alla, trots att det är dyrt och trots att det är svårt att göra de valen. Men om politiken tar ansvar, då får vi mycket effektivare omställning utan moralism. Om flyget till att få fram mer fossilfria bränslen. Att satsa på forskning och utveckling. Vi lägger 750 miljoner på ett program för att utveckla tekniken. Vi måste ha en miljöpolitik som förenar miljöansvar men också bygga på tillväxt och utveckling. Men tror du på riktigt att det går att driva innovation om man fortsätter subventionera flyg oavsett bränsle, om man fortsätter ha flyget helt skattebefriat? Enda anledningen till att innovation uppstår är ju att man äntligen börjar beskatta det som skadar. Att skylla på teknikaliteter för att inte vilja ta ansvar för klimatet, det tycker jag är extremt fett och jag tror du vet att det här inte stämmer. Då ser man svara nu. Nej men så här, och också... Alltså... Det vi behöver är ju faktiskt att ha incitament även för flyget. Så vi har... Exakt, beskatta det då. Men inte med en skatt. Beskatta det då. Men
Men vi ska inte ha en skatt som inte ger någon miljöeffekt. 180 000 ton koldioxid per år. Men det ja, vi har med oss Ola också. Problemet är ju att ni liksom hela tiden straffar resenärerna. Istället för att se till att vi faktiskt får miljövänliga transporter. Mm. Nej, det är inte vi som straffar resenärerna. Det är resenärerna som straffar min generation. Och har rest med färja till Gotland och då får man bara konstatera att då har de inte gjort sin hemläxa ordentligt, för färjan släpper ut åtminstone 4-5 gånger mer miljöstörande per person och resa när man åker färja. Jaha, vad säger du, Johanna? Jag vet inte, den killen i publiken det, kan det, det var någon i publiken som sa att det inte stämde, men Hanna Lindström från Grön Ungdom, välkommen hit. Tack så mycket. Och Tobias Andersson från Ungsvenskarna, välkommen hit. Tack. Hela poängen med asylrätten är att man ska kunna få komma till ett säkert land och få sin sak prövad. Det som händer i Australien är att man inte får den rättsprövningen. Att man inte ens får möjligheten att prova sin sak ifall man är en flykting eller inte. Och det som händer i Sverige är att vi tagit in så extremt många som inte vet vilka de är, att vi snart har fler islamister än miljöpartister i vårt land. För allas kännedom om maktspelet bakom GMO. Det var rubriken på det massmail som riksdagsledamoten Jan Lindholm, Miljöpartiet, från Falun skickade ut i förra veckan. Och som nu har fått skarp kritik eftersom mailet hade en länk till en ifrågasatt nättidning som sysslar med konspirationsteorier. Själv menar han att det inte handlar om konspirationsteorier utan om ren fakta. Ja, det var i förra veckan som Jan Lindholm, Miljöpartiet, skickade ut mejlet till alla riksdagsledamöter, alla partiers kanslier och miljö- och jordbruksutskottet. I mejlet fanns också en länk till en artikel om genmodifierade livsmedel, GMO. Artikeln handlade om genmodifierade grödor och att forskare över hela världen kan ha blivit köpta av amerikanska livsmedelsindustrin. Men efter det här har Jan Lindholm fått stark kritik. Artikeln som han läste var nämligen publicerad på en starkt ifrågasatt nättidning som bland annat skriver om UFO:n och konspirationsteorier. Jag tycker det är löjligt. Varför då? Tycker folk att det är löjligt när du mejlar? Ja, jag frågar dig varför du tycker att det är löjligt. Nej, men jag frågar ju dig. Ja, men nu är det ju du som blir intervjuad. Men vi tycker det är viktigt att du får chansen att förklara dig. Varför det? För det har blivit en sån uppmärksamhet kring detta och om det är så att... Vad ska dina väljare till exempel tänka om att du de länkar till nyheter? Ja, men... oj, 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 oj. Men är det vanligt att du läser nätsidor med konspirationsteorier? Jag läser inga hemsidor som har konspirationsteorier. Jag sysslar inte med konspirationsteorier. Jag har aldrig sysslat med det. Vad då konspirationsteori? Jävligt intressant artikel som handlar om hur forskning finansieras i USA. Är inte det intressant? Det har ingenting med konspirationsteori att göra. Det är fakta. För du har ju fått kritik från dina kollegor i riksdagen. Ja, men, alltså folk kritiserar mig därför att de är taskiga mot mig. Det är ingen som är intresserad när jag lyckas med saker och ting. Du har aldrig ringt mig och frågat mig, till exempel när jag har fått igenom en motion. Du har aldrig ringt och frågat mig någonting när jag har blivit utnämnd till någonting fint. Aldrig någonsin intresserad er för någonting som är positivt. Ni är aldrig intresserade av någonting som fungerar. Ni är bara intresserade av skit. Att kasta skit, det är det enda ni är intresserade av. Nu publicerades ju den här artikeln på en svensk nätsida som är ganska så starkt ifrågasatt och som bland annat haft nyheter av... Av vem då? Av vem då? Av många av dina politikerkollegor till exempel. Som menar att det här är en hemsida som har nyheter om UFO:n och olika konspirationsteorier. Vad säger du till de som tycker att det verkar konstigt? Är det relevant? Har det någonting med saken att göra? Har det någonting med saken att göra? Men hur ser du på att dina kollegor kallar dig för foliehatt? Ja, det får väl de stå för själva. Jag är ju den enda som bryr mig om fakta. Jag är ju den enda som bryr mig om forskning. Den enda som bryr mig om vetenskap. De ägnar sig bara åt smutskastning. Varför ska jag inte kunna få svara på dem? Om folk ringer till mig och frågar, växer morötter upp och ner? Jag vet inte. Då tar jag reda på det om jag har tid. Jag behöver ju för fan kunna svara på frågor som folk ställer till mig, va? Rika Bjevji, Sartni Dededji. Ledamöter och åhörare. Herr talman, jag har en present till statsministern och hans medarbetare. Jag har bakat. Eller nej, vi har bakat. Den här tårtan symboliserar det arbete som görs i Sverige. Lärarnas gärning, sjuksköterskornas vård, företagens idéer och industriernas export.
ja, det vi här i kammaren brukar kalla för reformutrymmet. Det utrymme vi har för satsningar i budgeten. Och Alliansen har nu valt hur de vill spendera våra pengar. De lägger 1% på klimatet. 2% på skolan. Och 62% på sänkta skatter. Samtidigt så lämnar varje år 12 000 barn skolan utan att ha med sig det man behöver för att gå vidare till gymnasiet. Vi håller på att missa de klimatmål vi lovat EU med 150 år. Och det här är er prioritering. Jag hörde statsministern igår säga att skattesänkningar är kanske ändå inte svaret på alla problem. Att nu borde vi sätta utbildningen först. Men 2% på skolan och 62% på skattesänkningar, är det att sätta utbildningen först? Jag skulle vilja fråga statsministern, den här prioriteringen, Alliansens prioritering, 1% på klimatet, 2% på skolan och 62% på skattesänkningar. Tror du att det är samma prioritering som sjuksköterskor, lärare, företagare, industriarbetare vill att vi ska göra? Tror du att det är så de vill att vi ska använda deras pengar? Herr talman, jag vill att Gustav Fridolin svarar på varför du vill dubblera restaurangmomsen för de som har gjort den tårtan. Och varför du vill öka kostnaderna. Alla de här frågorna som vi faktiskt beslutar om. Vi har inte pratat så mycket övergripande principer om vad EU ska göra och inte göra. Vi vet vad EU kan göra och också har faktiskt visat mycket mer intresse för vad vi faktiskt gör och vad vi faktiskt beslutar om. Och det har varit ganska otydligt för många. Gustav Fridolin står alldeles bakom det här. Han hade ju ett lite sådär humoristiskt angrepp på dig. Han sa att när du tittar på Robin Hood så vill du inte vara Robin Hood, du vill vara prins John. Hur reagerar du på det? Jag tänker att Gustav Fridolin är mera som Sir Väs. Det här är inte lätt. Vi är i den värsta flyktingkatastrofen i Europa sedan andra världskriget. Det är klart att det innebär påfrestningar också i Sverige. Inte alls som de som länderna som är grannländer som har tagit 98% av flyktingarna från kriget Syrien lever under. Men det är klart att det innebär påfrestningar också i Sverige. Men det är klart att vi kan klara det. Det handlar i grunden om en befolkningsökning på ett par promille om året. Han begärde mer tid för han ville att partierna skulle komma överens. Till slut så lyckades man komma överens om det man var överens om. Men man var också väldigt tydligt överens om vad det var man inte var överens om. Och det handlade om begränsningen av vinst. Nu försöker du tolka in det som att man var ändå överens om att man inte skulle göra den här begränsningen. Om vi fortsätter business as usual så kommer Sverige att kunna bli 5-6 grader varmare till 2100. Många här i kammaren har barn eller barnbarn som kommer att leva då. 5-6 grader varmare. Herr talman, notera att för andra valet i rad åtminstone så lovar Miljöpartiet bättre väder om man röstar på dem. Miljöpartiet hälsade på Somaliska ungdomsföreningen i Norrköping. De ville höra vilka utmaningar de somaliska invandrarna ställs inför. Och en av besökarna klagade på svårigheterna med de stränga formella kraven när man söker jobb. Och att det ofta krävs referenser. En riksdagskandidat för Miljöpartiet svarade: ja, vi måste bli mycket bättre på validering av yrkeskompetens. En somalisk läkare kan ofta inte visa giltiga papper på sin utbildning. Då menar vi att man ska kunna provjobba ett år och sen testas. Istället för, som nu, behöva läsa om 7 år till en svensk läkarexamen. Miljöpartiet vill alltså låta somalier jobba som läkare i ett helt år utan att behöva visa giltiga papper på att de har en utbildning.
Gud vad trygg jag skulle känna mig med den läkaren. Det hade inte funnits några risker med det överhuvudtaget. Jag kan inte ens vara sarkastisk. Behöver jag förklara varför det här är ett katastrofalt jävla förslag? Du vet, läkare ser till att hjälpa människor som upplever potentiellt livshotande problem. En läkare kan vara skillnaden mellan liv och död. En inkompetent läkare kanske inte märker samma tecken på hudcancer som en kompetent läkare hade gjort. Om man ska förlösa ett barn och det finns allvarliga komplikationer så brukar man tillkalla en läkare. Ifall den läkaren nu är en somalier som visar sig inte ens ha en utbildning så finns det väldigt god chans att det barnet skulle dö. Här är det som jag absolut inte kan förstå. Om jag hade sagt, jag är läkare men jag har tappat bort pappret bara. Då hade inte jag fått jobba som läkare i ett helt jävla år. Det hade faktiskt varit helt sinnessjukt att låta någon med inga som helst bevis på kompetens få jobba med andra människors hälsa i ett helt jävla år. Jag tycker att det borde kunna finnas ett resonabelt mellanting. Inte att man bara slänger in någon i ett läkaryrke direkt. Liksom... det hade lika gärna kunnat vara en jävla somalisk pirat. Kan inte alla dessa miljöpartister som är så kåta på idén om utländska läkare utan papper på sin utbildning vara de som går till de här somaliska läkarna? Ni kan ju prova det i ett par år och sen kan vi se vad ni tycker. Det är otroligt vilken arrogans man uppvisar som politiker när man föreslår ett beslut som man själv inte ens behöver känna effekterna av. Har du någon gång varit i Stockholms tunnelbana? Så tror jag att ni känner igen det här miljöpartistiska förslaget. Att det är helt enkelt inte tillräckligt trångt på tunnelbanan. Det finns för mycket space. Och det är lätt att bära med sig varor in och ut också. Tunnelbanan kommer hela tiden alla på sittplatser. Och det är liksom, Så därför har ju självklart Miljöpartiet föreslagit att vi inte ska ha lastbilar i Stockholm. Stockholm ska bli lastbil. För de får ju plats i tunnelbanan. Ja, så man ska ta alla varor. Hela ditt ICA, din mediamarkt, allt det där ska transporteras i tunnelbanan. Det här är alltså ett seriöst förslag som MP har gått fram med. Och då är... undrar om värdetransporten också ska vara där. Ja, vi ska ha värdetransport. Ja. Men jag kan tänka mig såna här riktigt coola tåg med såna beväpnade vakter på och sånt liksom. Det kommer bli ganska intressant. Ja. Men förutom det så undrar jag hur det här kommer gå ihop med deras andra förslag. Nämligen att man ska förbjuda mobiltelefoner i tunnelbanan. Och helt enkelt, liksom, om du har ett värdetransportrån så får ingen ringa polisen. Ingen får ringa polisen för det är förbjudet. För Guds skull, larma inte! Jag tycker visst att jag har svarat på den frågan. Det är viktigt att ta fram såna här uppgifter. För att jag tycker man är faktiskt skyldig stockholmarna svaret. Hur används deras skattepengar? Det är väl liksom inga konstigheter. Ja, vad ska ni ha den här informationen till? Martin Westmont begav mig det här svaret. Och när du talade om svenska barn som behöver hjälp och när du talade om att de som betalar skatt vill ha den här informationen som att människor som flyttat hit aldrig betalar skatt, då gav du mig svaret. Och jag tycker att det är så hemskt. Och till alla er vill jag säga: kära barn, du är välkommen. Tro aldrig någonting annat. Kära, underbara, lilla barn. Du är välkommen. Miljöpartiets nya kompromissförslag är att alla ensamkommande flyktingbarn som kom till Sverige 2015 ska få ny chans till uppehållstillstånd. Idag presenterade regeringen sitt förslag för att ge upp till 9000 ensamkommande asylsökande en ny chans att stanna i Sverige. Då så kom beskedet att de två regeringspartierna, Miljöpartiet och Socialdemokraterna, är överens om att fler ensamkommande unga ska få chansen att stanna i Sverige. Fler som då har varit, som var barn när de kom till Sverige men som har blivit myndiga efter det man säger så, skulle få stanna kvar. Deras förslag är att de som lämnade in sin asylansökan senast i slutet av november 2015 ska få en ny chans till tillfälligt uppehållstillstånd om de väljer att läsa en gymnasieutbildning här. Den har hängt som ett mörkt moln över regeringen i månader nu. Frågan om de tusentals ensamkommande unga som fått avslag och ska utvisas. Men idag skulle molnet bort.
att jag är mycket glad över att idag kunna meddela att regeringen kan presentera ett förslag som kan möjliggöra för de ensamkommande som sökte asyl i Sverige och som kom före den 24 november 2015 att få möjlighet att få uppehållstillstånd. Det handlar om drygt 8000 personer som fått avslag. Norska utrikesdepartementet gjorde nyligen en säkerhetsutredning av Afghanistan och klassade då endast 2 av 34 provinser som osäkra. I övriga 32 provinser bedömer man inte läget som så allvarligt att asylsökande ska beskyddas från att återvända till dessa områden. Detta är även en bild som delas av Migrationsverkets rättschef som säger: vår bedömning är att konflikten inte nått en nivå där den drabbar alla i hela landet. Alltså den nivå som lag och praxis kräver för att alla som är afghanska medborgare ska ha rätt. Stanna. Många miljöpartister drar idag en lättnadens suck. Det här var väldigt viktigt för hela det medmänskliga Sverige och alla de som har kämpat för de här ungdomarnas möjlighet att få en tryggad framtid. Bedömningen i partiet har varit att man inte klarar ännu ett nederlag i en hjärtefråga. Och miljöpartisterna har enligt uppgift hotat lämna regeringen om inte Socialdemokraterna ger med sig. Det fanns också uppgifter om att Miljöpartiet var beredd att hoppa av regeringen om de inte fick igenom sin vilja. Kan man idag slutsatsen att det är Miljöpartiet som är den stora vinnaren. Miljöpartiet har ett väldigt stort behov av politiska framgångar. Man har ju gjort ett stort antal reträtter under mandatperioden. Det här är på något vis det sista halmstrået att gripa, att ta en revansch, att visa att man når framgång. Kostnaderna för att fler ska få stanna och studera beräknas till 400 miljoner i år och 1,6 miljarder nästa år. Först till gymnasielagen som gör att asylsökande som fått avslag kan stoppa utvisningen genom att gång på gång ansöka om uppehållstillstånd för att studera på gymnasiet. Oj, vilken överraskning! Gränspolisen gör tolkningen att det gäller alla med utvisningsbeslut oavsett ålder. Och gränspolisen har sedan i somras avbrutit omkring en tredjedel av utvisningarna till Afghanistan. Igår skulle 18 asylsökande utvisas från polisens förvar i skånska Åstorp till Kabul i Afghanistan. Men bara hälften av dem klev till slut ombord på gränspolisens chartrade flygplan. 5 av dem som fick stanna i Sverige hade i sista stund ansökt om uppehållstillstånd för att gå gymnasiet. Och det räckte för att polisen inte skulle kunna verkställa utvisningen. De ska få en ny prövning för att utvisningen ska stoppas genom myndigheten och domstolar. Enligt gränspolisen räcker det att lämna in en ansökan om uppehållstillstånd för gymnasiestudier för att tillfälligt slippa utvisas. Då spelar det ingen roll om man till exempel är alldeles för gammal för att gå gymnasiet. En värsta fallstolkning här är att vem som helst kan ansöka om tillstånd enligt gymnasielagen och därmed omfattas av ett verkställighetshinder. Eftersom det är själva ansökan som räknas som ett hinder kan en person stoppa en utvisning under lång tid genom att ansöka flera gånger. Abo! Abo! Det är väldigt motigt för Miljöpartiet. Enligt SCB var stödet bland 18-24-åringar drygt 18% för 4 år sedan. En siffra som sjunkit rejält ända ner till 5,6%. Miljöpartiet sjunker med 1,7 procentenheter från april och har nu bara 4,3%. Tillsammans med Kristdemokraterna är de nu minst i riksdagen. Miljöpartiet som får 4% i den senaste Novusmätningen. Och det är där runt 4%-spärren som partiet har legat under en längre tid. Miljöpartiet hamnar under riksdagsspärren i Novus senaste opinionsundersökning. Det är Miljöpartiets lägsta resultat någonsin. I augusti förra året låg partiet också under riksdagsspärren, men då med 3,9% stöd.
Nu är de nere på 3,8%. Och sen har det bara fortsatt ut för idag ligger ni alltså på 3,6%. Jag tror att väljarna ändå har en förståelse för att vi som litet parti i minoritetsregering inte har kunnat genomföra precis allting som vi talade om i valrörelsen. Kan du tolka det som att väljarna har förståelse? Ni ligger på 3,6%. Det verkar som att de inte alls har någon förståelse. Ja, Miljöpartiet är kanske det största krispartiet i Sveriges riksdag under den här mandatperioden. Med utgångspunkten att man i förra EU-valet 2014 fick 15% av väljarna, mer än 15%. Och man då satte målet att bli riksdagens tredje största parti. Och nu slåss man för att överhuvudtaget sitta kvar i riksdagen. I love democracy. Vi närmar oss slutet. Jag tänkte, vi har en liten stafettfråga. Man får skicka med en tv-serie till nästa kvälls partiledare så de kan kolla på sommaren. Ebba Busch Thor ville att du skulle titta lite på Seinfeld. Jag vet inte om du har sett den. Jo, det är klart jag har. Ja. Och du ska få skicka med en till Miljöpartiets språkrör, Isabella Lövin, som kommer imorgon. Har du någon serie? Jag har ingen aning om detta. Nej? Men det blev helt nu låter det, du tänker jag har så bra svar. Jag vill inte faktiskt, tro att jag tycker det. Själv att jag kom på ett väldigt bra svar här. Jag ska titta på Walking Dead. Den är väldigt bra.